Avsnitt 1 av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria, public domain. För mer information eller för att bidra, gå in på librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgs flickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 1 Herr Fågelsång i societén Handelsagenten Fågelsång satt på turisthotellets terrass i Marstrand och tittade på havet när två brunbrända flickebarn, det ena i blått, det andra i vitt, kom och som en solglimt i tristessen och satte sig vid närmaste bord. Den ena var ljus och klotrund, den andra svart och smäcker och handelsagenten Fågelsång rycktes omedelbart från sin beundran av havets skönhet till en ännu större beundran av den smäckra. Hans blick led smekande från det vita floret som hon virat kring håret för blåstens skull ned till de vita skorna, och så snart hon slagit sig ned inriktade han hela sin energi på att inleda en enklare ögonkurtis. Ett ögonblick mötte flickebarnet hans blick, kallt och främmande, men när så Fågelsång vågade sig på aningen av ett småleende vände hon sig plötsligt bort och började med livligt intresse observera en yngling av urbefolkningen som nere vid kajen högljutt och med klagande röst meddelade att Putte var hans ögonsten. Fågelsång ägnade hon inte vidare en blick. Det var mig en liten hårdflörtad satunge, tänkte Fågelsång för sig själv och försökte genom en diskret hostning återfånga fånga flickebarnets uppmärksamhet. Men förgäves. Detta irriterade Fågelsång, han ansåg sig äga ett fördelaktigt utseende och uppfattade denna likgiltighet som en direkt personlig förolämpning. Inte ens när musiken spelade upp Kavalleria och Fågelsång fullt hördbart gnolade ”min vita lilja” blev det något resultat av. Den vita liljan låtsades som om handelsagenten Fågelsång alls inte existerade och när hon och hennes blå väninna druckit sitt kaffe och ätit sina bakelser, försvunnade det från fågelsångs horisont, lika hastigt som det kommit. Men dagen därpå fick fågelsång återse henne. Det var på strandpromenaden, där hon flanerade ensam i solskenet, vitklädd som förut och med ett svart band om livet. Och som fågelsång var en modig man, steg han helt lugnt fram och bad att få göra sällskap. Fågelsång hade aldrig trott att det kunde finnas så mycket kyla mitt i sommaren som den med vilken han blev mottagen. Men när han sa sitt namn sken flickebarnet upp. Ett sånt lustigt namn, sa hon, och visade en rad vita tänder och ett par kindgropar som kom och Fågelsång att kippa efter andan. Det är ett vackert namn, svarade Fågelsång övertygande. Det har jag hittat på själv. Förut hette jag Pettersson. Då undrar jag inte på att herr Fågelkvitter bytte, sa den sköna. Fågelsång, rättade handelsagenten, men fröken har inte sagt vad fröken heter. Jag brukar verkligen inte stifta bekantskap så här, son fason, men jag antar att det skulle vara ohövligt att inte nu säga mitt namn. Jag heter Lingonhjelm. Det klack till i fågelsång, Jag han gemen med hela släkten Pettersson en djup vördnad för riddeskapet och adeln. Han nästan ångrade att han tilltalat flickebarnet och funderade på att dra sig ur spelet fortast möjligt, då detta plötsligt om gjordes av flickan själv, som sa. Det är ju som sagt inte fullt kommil få, men om ni följer med hem och blir presenterade i familjen så är ju allt korrekt, eller hur? Jo, visst, jo, visst, svarade Fågelsång lite nervöst. Då går vi genast, svarade flickebarnet, och Fågelsång larvade med. Förresten visste han med sig att han var fin nog att uppträda var som helst. Han hade vita skor och geredelina strumpor, vita byxor, grå rock, blå skjorta, grön halsduk och panna med band i de franska färgerna och som han dessutom hade en nackbena som allvarligt strävade att nå ned till vekryggen, ansåg han att ingenting brast i hans utstyrsel. Tio minuter senare befann han sig i den villa där flickebarnet bodde under sommaren och föreställdes för en ståtlig och vänlig gammal herre. Min far, landshövding Lingonjälm, presenterade flickan och Fågelsson skakade hand djupt gripen av stundens allvar. Handelsagenten Fågelsång hade aldrig kunnat drömma om att han i hela sitt liv skulle få träffa något så högt uppsatt som en landshövding och han fann denna ärofulla upplevelse allt annat än angenäm. Men hans vita lilja tycktes istället vara vid alldeles briljant humör, tog honom med sig ut på en balkong, satte honom på yttersta kanten av en korgstol. Att få honom att sitta ordentligt gick inte och såg till att han fick whisky och vatten. Sen kom landshövdingen som visade sig vara en trevlig kar, om också Fågelsång ibland hade lite svårt att följa med hans konversation. Ungefär samtidigt försvann flickebarnet en stund. Fågelsång hörde det pinglade i telefonen, så kom hon tillbaka i ett lynne som tycktes vara ännu mer strålande än förut. Snart nog lämnade landshövdingen dem och Fågelsång andades lättare när han blev ensam med flickan. Trevlig gubbe er farsa, sa han i sin elegantaste sällskapston. Men jag känner mig allt lite haj när jag är tillsammans med såna där pampiga jyckar. Brukar ni vara det ofta då? frågade flickan oskyldigt. Fågelsång kände att han rodnade. Mm, ja, inte precis var dag, men ofta nog. Jag, jag rör mig naturligtvis endast i de allra bästa kretsar. Naturligtvis, instämde flickan. Det märks ju på herr Fågelsångs nobla uppträdande. Ledigt och otvunget. Hallå flickor, välkomna upp! Det sista var riktat till ett par unga damer som kom och fram emot villan. Fröken Lingonhjelm föreställde, herr Fågelsång, fröken Sabelkrona, baroness von Erbingen, baronessan i hovfröken hos hennes förstliga höghet, arvprinsessan av Sachsen Braunschweig, som just nu är här i Marstrand, som ni vet. Fågelsång bugade djupt. Nej, det hade jag inte hört, svarade han och började konversera damerna. Men han avbröt av baronessan som på bruten svenska meddelade värdinnan att hennes höghet själv om en liten stund ämnade avlägga visit. Då är det väl bäst att jag går, sa Fågelsång och reste sig. För ingen del, kom det i kör, prinsessan blir säkert charmerad av att få möta er. Strax därpå kom också prinsessan, en smärt ung dam, åtföljd av ännu en hovfröken. Hon mottogs med all den ceremoni hennes rang krävde och Fågelsång bugade så djupt att han hörde hur det knakade i hängselstropparna. Hon såg ut precis som Fågelsång tänkt sig att en prinsessa borde. Lång och smärt, försedd med i sköldpadd och högdragen, oerhört högdragen. När hon tilltalade någon av de andra unga damerna reste sig denna genast upp och neg djupt och fågelsång, som hade lätt för att lära, bugade alltså djupt när han blev tilltalad, och det blev många bugningar, ty höghetens sysselsatte huvudsakligen med honom. Och detta var ytterst ansträngande för fågelsång, ty hon envisades att tala med honom på tyska, medan han endast kunde tala svenska. Det enda som hon fick av honom var därför ett i vånda framstammat 'Nicht verstanden Eures Hochzeit' Ingen av de andra brydde sig om att uppträda som tolk och högheten pratade på utan att fästa sig vid hans distress. Till slut blev situationen outhärdlig för fågelsång. Han greps av förtvivlans mod, tog sin hatt, studsade upp ur stolen och grep med underdånig bugning prinsessans hand. —Ajö, ojers hochzeit, sa han helt burdus, bugade hastigt för de övriga damerna och rusade iväg utan att akta på de uppmaningar att stanna kvar, så min väljudande kör klingade efter honom. En liten stund senare satt han åter på turisthotellets terrass och lovade sig själv att han hädanefter skulle akta sig för att slå ned på obekanta flickebarn, hur tilltalande de än månde vara. Då fick han helt plötsligt se de fem unga damerna han nyss lämnat komma framåt promenaden. Främst gick prinsessan och fröken Lingonjälm arm i arm, bakom kom och de tre andra och allesammans tycktes ha utomordentligt roligt. Fågelsång dolde sig omsorgsfullt för att inte bli sedd, men en ung man som satt i ett sällskap vid närmaste bord reste sig och hälsade artigt. Var det inte landshövding Lingonjälms flicka, den svarta? frågade en av sällskapet. Jo, det var det, svarade den unge mannen vem var den andra som höll en under armen? Det var en fröken Karlberg från Göteborg, dotter till Karlberg och Svensson där. Handelsagenten Fågelsång kände hur han blev alldeles kall. Så svor han till, tömde sin grogg och gick till hotellet för att packa. Slut avsnitt ett Herr Fågelsång i societén läst av Lars Rolander. Avsnitt två av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria public domain. För mer information eller för att bidra gå in på librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgs flickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt två Tur i spel. Prokuristen Karl Oskar Anderblad tog sig verkligen något ut när han seglade Östra Hamngatan fram i vidbrättad hatt, raglan och damaskerade skor. Och det måste därför anses mycket oförsiktigt av hans vän Carlsson att presentera sitt ideal för honom. Ty Anderblad var i flicktycke. Följden blev också att Karlssons aktier hos idealet sjönko till långt under pari i samma ögonblick som Anderblads och fröken Anna-Lisas blickar för första gången pejlade varandras djup och i Anderblads ingalunda brandfria hjärta slog lidelsen ut i full låga. Det blev en skön kväll. Mitt för Karlssons näsa växlade snabba talande blickar. Handtryckningen vid avskedet blev lite mera intensiv än nödvändigheten påkallade och icke nog därmed. I ett obevakat ögonblick hade Anderblad lyckats utverka den skönaste tillstånd att få möta henne även kvällen därpå. Det möttes. Och när de sedan i biografens halvmörker sågo kärlek och brotts ljuvligt rysliga scener rullas upp på duken, vågade han vid de ömmare momenten sakta trycka hennes hand och låt oss förbigå detaljerna. Innan kvällen var förliden hade de båda slutit ett fast och tillfälligt förbund för hela livet. Men, o ve, Gud Amor har vingar. Knappt tre dagar därefter mötte Anderblad åter sitt öde på Hamngatan. Hon var smärt och smäcker och rörde sig med en gras, som ställde hans dittills så dyrkade anna totalt i skuggan. Hon eller ingen, tänkte Anderblad, men beslöt samtidigt, att det första alternativet skulle bli hans musik. Just då hälsade en av hans bekanta på henne, och blev ögonblickligen huggen i kragen av Anderblad. Vad heter damen som du hälsade på? Angår det dig? blev vännens om mera intresse än belevenhet vittnande svar. Säg vad hon heter så bjuder jag på en halva, sa Anderblad ädelt, med diplomatisk takt ignorerande ohövligheten. Vännen var göteborgare och följaktligen affärsman. Elsa Berglund, kassa hos Svensson och Jonsson, svarade han därför prompt. Säger vi Eggers då? Anderblad som med stora krigskostnader vunnit första tumsbredden av den mark han tänkte erövra följde med och mankerade mötet med anna -Lisa. Dagen därpå blev han, mot löft om nya halvor, av kontorschefen och Svensson och Jonsson presenterad för fröken Berglund och kampanjen var genast i full gång. Den blev rätt hård, ty en yngling skulle först petas men mer än en vecka kunde hon icke motstå hans målmedvetna uppvaktning och hans lycka stördes icke av att Anna-Lisa förklarat sig hata honom. Men lyckan blev kort. Efter fjorton dagar lät hon förstå att hon önskade vissa garantier för hans kärleksvaraktighet. Och när Anderblad tyckte att det ingen bråska var med förlovningen förälskade hon sig genast åter i sin förre och Anderblad stod ensam i den kalla världen. För att demonstrera gick han genast och lyckliggjorde lilla Signe Lundgren, som länge förgäves falkat efter honom. Signe var dock allt för mycket kär och han allt för lite. När hon för åttonde gången på samma dag ringde till honom, blev han därför ohövlig i telefon och hon måste för sin självaktning skull bedja honom att inte vidare besvära sig för hennes skull. Så var den saken klar och Anderblad åter fri. Det var nu som försynen ingrep med sitt finger, om för att straffa eller uppmuntra Anderblad må vara osakt. En förmiddag när han satt lutad över fakturaboken anlände ett expressbud med en liten rosafärgad biljett, vilken Anderblad med en aning av kommande olycka bröt och läste. Den lydde så här. Käraste Karl Oskar, förlåt att jag varit elakt mot dig. Jag älskar dig så och ångrar mig alldeles gräsligt. Möt ikväll din Signe. Anderblad stoppade ner dokumentet. Sablar, sa han tyst och lidelsefritt och fortsatte sitt arbete. Men när han gick till middag mötte han utanför porten Anna-Lisa som log med hela ansiktet och gav honom den upplysningen att han fick följa henne hem. Tänk vad du är snäll, svarade han mera varmt än uppriktigt. Det förtjänar du och så var jag elak mot dig förut, men jag ångrade mig genast." Anderblad teg, men befarade det värsta. Blev du mycket ledsen? Han såg på flickan. Hon var onekligen söt. Ja, varför inte? Jag blev alldeles förtvivlad, ljög han alltså färmt. Och det går nog aldrig över, tillade han dystert. Stackars min gosse. Det låg en oändlig ömhet i tonen Vet du, jag har heller inte varit riktigt glad sen dess och därför så, så, åh, oh, ingenting. De hade hunnit hennes port och hon räckte honom sin hand. Han tog den, sköt henne före sig in i porten och kom tio minuter senare ut med belåtet, om en lite tankfullt utseende. Knappast hade han efter middagen satt sig att njuta sin siesta en telefonklockan störde hans ljuva ro. Man hörde Elsas sopran i luren. Är du ond på mig, Karl Du har behandlat mig grymt, men ändå, nej aldrig. Så hjärtegod du är. Ser du, jag måste ringa dig. Åh, oh, du förstår inte vad en flicka kan känna. Anderblad kallsvettades, men den gamla Adam tvingade honom framåt. Jag trodde att du hade glömt. En kvinnas kärlek är evig. Jag gick tillbaka till Einar därför att jag blev ond på dig, men Håller du ännu av mig, Karl Oskar? Mer än något annat i hela vida, vida världen, deklamerade han med en värdighet som förrådde vana. Åh, oh, säg ett ord och jag är din. Älskade, andade Sanderblad i tratten och ordet tycktes vara välfunnet, till svaret kom genast. Jag möter dig ikväll vid kontoret, Einar vill träffa mig, men han ska få besked. Så ringde hon av. När klockan slog sju på aftonen beredde Anderblad sig att gå och kastade en blick genom fönstret för att se om Elsa var där. Blixtsnabbt drog han sig tillbaka med blod som stelnade av fasa. Ty där ute gick icke blott Elsa utan även lilla Signe och den blonda anna -Lisa. alla tre betraktande varandra med hetska blickar. Himlar och kaffe, hur ska det här gå? stönade han men gick samtidigt ut i tamburen och ställde sig framför spegeln, där de kvinnliga kamraterna brukade se efter om deras hattar så tog tillräckligt snett för att anses kunna sitta rätt. Du är allt en tusan till karl, Anderblad, sa han till sig själv. De är galna i det alldeles samman, och jag undrar inte på dig. men för sjutton en sån stund jag får om de får tag i mig. Jag måste vänta tills de gått. Han gick in på kontoret, tog morgontidningen som hela dagen legat oläst på hans pulpet, satte sig och började läsa för att fördriva tiden. Det första han fick se var följande notis. En göteborgare med tur. Enligt vad från säker källa uppgivit skall en vinst i hamburgerlotteriet om 120 000 mark ha tillfallit prokuristen K. O. underblad härstädes. Han läste notisen tre gånger och det blev allt mera klart för honom att tur i spel inte nödvändigtvis behöver betyda otur i kärlek. Så slängde han tidningen i ett hörn, reste sig sårad i sitt innersta och förbannade i otryckbara ordalag dels de tre damerna som endast velat åt hans vinst, dels och ännu mera den omständigheten att han icke hade någon lott. Sedan detta var väl uträttat satte han sig åter och skrev tre brev, alla av samma lydelse. Min fröken, på förekommen anledning får jag meddela att jag aldrig spelat på lotteri och skall därför, om ni så önskar, ha nöjet presentera er för min vän Lundbom som har utsikt att inom kort ärva en äldre, sjuklig och förmögen farbror. Med största högaktning, K.O. O. Anderblad. När breven vore klara lyfte han sin högra hand mot takpanelningen och svor en dyr ed att aldrig under några omständigheter ägna en blick åt något feminint väsen. Därpå tog han hatt och rock samt gick till fönstret för att se om luften var ren. De tre vore borta, men på andra sidan gatan svävade en ängel i tunnbandskjol och blåröd hatt. Anderblad kände ängeln och rusade i nästa sekund utför trappan för att ännu en gång söka fånga lyckan. Slut avsnitt 2, Tur i spel, läst av Lars Rolander. Avsnitt 3 av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en librivoxinspelning. inspelning Alla librivoxinspelningar inspelningar är fria public domain. För mer information eller för att bidra gå in på Librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgsflickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 3, Prisse. Prisse var taxafödsel och ohejdad vana och ägdes av bankbokhållare Gustav E Stenblad som i sin tur ägdes av pharmaciekandidaten Lucia Sederberg. Vilken unga dam tjänstgjorde åt ett av stadens apotek. Gustav och Lucia älskade nämligen varandra inbördes som ungt folk för sedhava, och vore lite smått förlovade. Prisse älskade allt som Gustav tyckte om, utom punch och cigarrer och därför hade även han sålt sin lilla fyrbenta själ till farmaciekandidat Lucia Sederberg. Det faller av sig självt att Gustav under sådana omständigheter skulle ha många ärenden till apoteket fastän han inte såg det minsta sjuk ut. Om dagarna brukade han titta in och köpa aspirinpulver, som sedan i halvkilospaketer presenterades till en ogift tant som hade flugan på pulverförgiftning. Men om kvällarna, när Lucia hade nattvakt, smög han dit med Prisse i hälarna. Prisse fick då tjänstgöra som förkläde, tills både han och Gustav obevikligen kördes ut klockan halv tio. Så Lucia ansåg inte att det passade sig för en ung flicka att ta emot besök senare än så. Så vore Gustav och Lucia mycket lyckliga, om än deras läppar var tredje dag efter Lucias vaktkvällar voro lite sönderkysta, så gav det ju endast Gustav en kärkommen anledning att köpa cerat hos Lucia. Men ett paradis är inte något paradis om där inte finns en orm, och detta oundvikliga attribut anlände också så småningom. Den kom i en mycket obehaglig skepnad, nämligen i form av fröken Sylvia Rosenblom, vars pappa nyss gått till de sälla jaktmarkerna. Och som ingen mammon får förekomma där, hade han sett sig nödsakad att vid avresan lämna sina rikhaltiga världsliga tillhörigheter i sin enda dotters vård. Gustav träffade Sylvia på en bal och blev genast bländad. Visserligen måste han för sig själv erkänna att hon, fast en söt, inte gick upp emot Lucia, men däremot var ryktet om hennes kova stor och lysande, möjligen mera stort och lysande än bemälda kova själv. Nu kom en sorglig tid för Lucia. Gustavs smak för aspirinpulver svalnade mer. Nästa nattvakt var han tvungen att gå på sammanträde och kunde bara stanna en kvart. Gången därpå var han bortbjuden och kom inte alls och nästa gång brydde han sig inte om att ge något motiv för sin bortovaro och Lucia besvärade honom inte heller. Tjänstvilliga väninnor hade upprepade gånger med illa dold glädje rapporterat att Gustav varit synlig ute i stan med Sylvia Rosenblom och Lucia fick härigenom sin misstanke bekräftad, att en annan kjol kommit emellan. Alltså grät hon en skvätt, blev sen indignerad, lagade till ett morfinpulver, tog det och såg så åter med lugna ögon. Men om Gusta glömde Lucia, så fanns det dock en som inte svek henne. Det var Prisse. Hans lilla hundhjärna kunde inte fatta varför de sedvanliga apoteksbesöken inställts, ty hans tycke vore dessa en mycket förmånlig institution. Han blev nämligen alltid undfängnad med skorpor och småbröd på apotekskvällarna, och detta tilltalade honom mycket. Men han var dock allt för väl uppfostrad för att förhäva sig därhen, att han reagerade mot sin herres och härskares vilja utan han följde fortfarande Gustav lika troget och slickade Sylvias hand med samma energi som förut Lucias. Så en dag kommer Gustav, Sylvia och Prissi i sällskap vägen förbi apoteket och Lucia tittade i samma ögonblick ut genom fönstret. Det var väldigt vad den flickan tittade på dig, sa Sylvia. Hon är väl kär i mig, förmodade Gustav, alla fruntimmer är som galna efter mig. Ja, är det inte vad jag alltid har sagt, det gör ingenting hur en kar ser ut, anmärkte Sylvia oskyldigt och Gustaf skulle just replikera något obehagligt när Prisse kilade upp för apotekstrappan och ställde sig där viftande med svansen. Kom Prisse, röt Gustaf med onödig stränghet, men Prisses svans fick ännu bättre fart. Ett nytt rytande hade endast till följd att Prisse började skrapa på dörren. Vi fortsätter att ge sjutton i hundrakan. han är ju galen, sa Gustav ilsket. Ja, vi gör väl det, svarade Sylvia i så foglig ton att Gustav borde anat oråd. Hennes misstankar vore nämligen väckta och hon hade beslutat att undersöka hur det förhöll sig med flickan i fönstret som tittade så väldigt. Redan på kvällen hade hon med ett par tjänstvilliga väninnors hjälp fått veta hela historien och ansåg sig skamligt bedragen. Gustav hade ju naturligtvis svurit att hon var den enda han någonsin älskat. Som hon nu var lite romantiskt anlagd beslöt hon att gråta sig till sömns den kvällen, som det brukas i böcker. Men redan när hon knäppt upp lusen, började sorgen övergå i förtret och långt innan hon fått av sig håret var hon pin ilsken. Då satte hon sig och skrev ett svavelsyrat brev till Gustav och så somnade hon lugnt och glatt i känslan av att hon gjort sin plikt. När Gustav dagen därpå sexton gånger förgäves sökte att träffa Sylvia, insåg han att det verkligen var slut och som Lucia just då hade vaktkväll, beslöt han att gå på besök hos henne ordna till så att allt blev bra igen. Klockan halv nio anlände han alltså med en låda konfekt i handen och priss i hälarna till apoteket. När Lucia i luckan såg vem det var gav hon till ett rop av glädje och överraskning och slängde upp dörren på vid kabel. Nej, se välkommen Gustav, så roligt att du hittade hit en gång. Stig in. Med minen av en segrande härförare steg Gustav in i vaktrummet ditt Prisse redan kilat i förväg. Men i dörren stannade han. Där inne satt nämligen en ung man som kelade med Prisse och i ersättning blev tillgivet slickad på hand. Han reste sig när Gustav kom in och Lucia kom glädjestrålande fram. Får jag lov att föreställa min gamle vän herr Stenblad och min fästman, löjtnant Söderflykt? Slut avsnitt tre Prisse, läst av Lars Rolander. Avsnitt fyra av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria public domain. För mer information eller för att bidra, gå in på Librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgs flickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt fyra Mannen och hans överman. Handelsagenten Sven R Persson var som bäst sysselsatt med att läsa morgontidningen när det pinglade på hans bordapparat. Persson, Blomlind och kompani, svarade han med sin vederhäftigaste affärsröst, men slog genast om när en mjuk sopran frågade. Träffas grosshandlare Persson själv? Det är jag, svarade Sven R artigt, varmed kan jag stå till tjänst? Åh, är det ni herr Persson? Så roligt, det är Kerstin Jonsson. Tack för senast. Nöjet är uteslutande på min sida, fortfor Sven i samma anda som förut. Ytterst angenämt att ni ville ringa så att jag ännu en gång fick njuta av er ljuva stämma etc. Fröken Jonsson var nämligen välskapad och Sven är icke oemottaglig för kvinnlig fägring, fastän han var övertygad unkar och ämnade fortsätta med det. Som bekant finns det endast en som har det bättre än en lyckligt gift man och det är en lyckligt ogift dito. Ser ni herr Persson, fortsatte fröken Kerstin, jag vänder mig till er i en mycket delikat affär. Alla order ombesörjas prompt och med full diskretion. Vad tänker ni om mig om jag ber att få träffa er? Tänker om er, upprepade Sven är, Att säga det skulle bli för mycket här i telefon, ord kunna förresten knappt uttrycka det. Ty Sven visste att ord är obilliga, men ändå ganska användbara ibland. Var ni god, herr Persson? Jag är den bästa människa jag känner, försäkrade Sven övertygande. Jag också, sa Kerstin, och efter denna något oklara replik överenskoms att Sven skulle möta klockan sju när hon gick från kontoret. Redan fem minuter före sju promenerade Sven R. Persson skrudad i sin nya ljusgröna vårpalettå utanför Kerstins kontor, och redan en kvart över kom hon, punktlig nog för att vara fruntimmer. Tysta promenerade de vid sidan av varandra framåt gatan. Han väntade på att få veta vad hon hade att säga och hon på gud vet vad. Vem vet väl vad en kvinna tänker på? Till slut bröt hon tystnaden. Snälla herr Persson, sa hon, jag tänker be dig göra mig en stor tjänst. Gör det, sa Persson uppmuntrande. Men jag kan knappast med att göra det. Genera er inte för mig, uppmanade han, men han tänkte, hon kan väl i när namn inte vilja vigga, och jag som bara har sju och sextio på mig. Men det var inte det hon ville. Efter diverse hostningar och en mästerligt gjord rådnad började hon, ni känner ju Karl Äppelbom. Ja, fy tusan. Ser ni, han och jag, hm, ja, så, han och ni, det hade jag ingen aning om. Ja, det var ju ingenting bestämt, men i alla fall, ni förstår. Sven förstod mycket väl, han var ju inte själv utan erfarenhet på området. Men igår, fortsatte hon, såg jag honom i sällskap med en annan flicka. Ett sånt nöt, han har ingen smak alls. Nej, och nu vill jag inte vara med längre. Det är rätt, stå bara på er. Jag hatar honom. Bravo, fortsätt med det. Men nu måste ni hjälpa mig som ni förstår vill jag dra mig med, med heder ur spelet och därför, hmm, jag vet inte hur jag ska säga det, vill ni hmm, vara snäll och låtsas som om ni vore väldigt kär i mig?" hon vände sitt rådnande ansikte mot husväggen, där det förresten fanns en lämplig butiksruta att spegla sig Det ska jag visst lotsa, svarade Sven beredvilligt, det är inte svårt alls. Och och så ska jag låtsas. Att ni är förbaskat kär i mig, ja, det är jag med om. Så ska vi träffas och möta Äppelbom och bräcka honom, utmärkt. Kom så går vi till Breutergams till att börja med. Det gingo och, och på Östrand mötte det lyckligt nog Äppelbom, som inte alls såg svartsjuk ut och kom överens om att han var bräckt. Från kondis gingo de på bio för att se Titanics undergång och där, när dödssymnen spelades, böjde sig Sven Persson, gammal syndare som han var, mot Kerstins öra och viskade, närmare dig, ännu närmare dig. Ett par dagar senare träffade han Äppelbom och gjorde honom sällskapets stycke. Jag ser att du går och drar med Kerstin Jonsson nu för tiden, sa den unge man. Retar det dig? frågade Persson vänligt. Nej, inte alls, vad angår det mig? Du har ju rent efter henne så förbaskat förut, har jag märkt. Jag känner henne knappt, men hon kanske har varit intresserad av mig. Det håller jag inte alls för otroligt. Det gör jag, svarade Sven ilsket efter vad hon har sagt om dig. Vad har hon då sagt, om jag får fråga? Att du är den största idiot hon känner, upplyste Sven mera beredvilligt än sanningsenligt. Hon känner ju dig, anmärkte Eppelbom icke utan hetta. Ja, — Jo, men du är den största idiot hon känner, har hon sagt. Det är lögn! Det tror jag inte, för hon kan ju inte gärna känna någon större. Förresten ger jag sjutton i vad hon tycker. Jag, jag är netto presenterad för henne och vi har inte bytt tio ord. Det var väl därför hon inte han frågade dig om det. Vilket om? Om det inte gjorde ont att ha ett sånt ansikte som du, spottade Sven ut och avläxnade sig sedan i god tid för att undvika handgripligheter. Men han funderade mycket över Äppelboms påstående. Dagen därpå träffade han Kerstin som vanligt för att promenera en stund. De gingo Östra Hamngatan och när de hade hunnit till Halberg stannade Kerstin. Kom nu fästman lilla så får vi se om de har några vackra förlovningsringar i fönstret. Sven kom genast. Ska vi gå in och köpa ett par, sa Sven, bara för att bräcka Äppelbom. Gud så ni skämtar herr Persson, kvittrade Kerstin. Det vore väl att gå lite för långt. Jag menar blodigt allvar, skämtade Sven vidare. Ska vi? Fröken Jonsson teg ett ögonblick. Sven, kom det sen tyst och mjukt. Det klack till i Sven R. Han anade en kommande olycka och skulle helst ha velat rymma, men det var för sent. Om du verkligen håller riktigt av mig så, fortsatte den mjuka rösten. Vad ska man svara på sån? Sven betänkte sig. Kanske ni, du föredrar att vänta lite innan vi bekantgörade det för världen, lilla flicka, sa han i ett sista försök att rädda sin frihet, men det lyckades inte. Åh, nej, Sven, vi gör som du vill. Alla människor må gärna veta om vår lycka. Men det tog hon Sven under armen och tog honom med sig till Hallbergs. Slut avsnitt 4, läst av Lars Rolander. Avsnitt 5 av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria, public domain. För mer information eller för att bidra, gå in på librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgsflickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 5, Referatet. Kvinnor, sa journalisten med en maliciös betoning på ordet, fy Inte så, inte så, sköt skalden in. Kvinnan är sammanfattningen av allt som vi män, jag vet, som där goja språkade jag också förr i världen när jag var gymnasist, men nu har jag vuxit ifrån det. Journalisten tog en ny cigarett. Min erfarenhet av kvinnkönet är mångsidig och rikhaltig och jag har aldrig fått anledning att anlägga dina åsikter om det. Men så skriver jag ju heller inte poem. Dikter, förlåt. Bien. Men av alla kvinnor jag träffat finns det en som jag aldrig kan glömma. Så är du bruten? Ja, oh, inte på det sättet. Det är bara det att jag aldrig kan förlåta henne. Låt oss höra historien! Det ställer mig visserligen själv i en lite löjlig dager men i alla fall, låt gå. Det är rätt länge sedan det hände nu. Jag var reporter i nyheterna och som ni kanske minns så ansågs jag inte höra till det sämsta. Men jag var ung på den tiden och det var inte utan att ett par vackra ögon kunde göra mer intryck på mig än vad som är hälsosamt för en man i yrket. Vid den tidpunkten började det lite skandal kring nationella smultronbolaget och vi fingo nys om att ett hemligt styrelsesammanträde skulle hållas i direktörens villa utanför stan. Och redaktionssekreteraren kallade mig till sig. —Vall, sa han, jag vill ha ett referat av det mötet och du ska skaffa mig det. Hur i herrans namn vill du? Det blir din sak, se till att jag får referatet bara. Sättet är mig likgiltigt. Jag gick ut ganska fundersam och drev omkring på gatorna. Jag begrep fullkomligt vad referatet betydde och att varenda redaktion i stan var villig att sälja sin själ för att få det. Men jag förstod också att smultronfolket inte ämnade släppa ut ett ord och oro på sin vakt. Plötsligt rycktes jag ur mina funderingar av en härlig syn. Det var en kvinna och en kvinna sån att till och med vår skalls gudamenådade penna skulle komma till korta om man försökte beskriva henne. Lång, smärt, elegant och rörde sig med fullkomlig gras och självmedveten behärskning. Jag var bländad, bedårad helt enkelt och halvt omedvetet vände jag om och följde efter. Mitt beslut var hastigt fattat, jag måste bli bekant och som jag icke kunde finna på något annat sätt i en hast tog jag upp en femma, steg fram, hälsade och frågade om hon tappat den. Hon smålog, kastade en hastig blick i sin väska och svarade att den inte var hennes. Sen var det ju lätt att fortsätta och jag lyckades få följa henne ett par kvarter tills hon skulle in i en butik. Mitt namn är Wall i nyheterna, sa jag innan vi skildes. Så intressant, svarade hon leende. Jag har hört mycket talas om er. Verkligen? Ja, ni lär ju vara den smartaste reporter i stan. Så gick hon, men glömde visst att säga sitt eget namn och jag funderade mycket över hur hon kunde ha hört mitt. Det var ju på den tiden annars inte mycket känt utom kamratkretsen. Nå, man är ju tidningsman framför allt då snart hade jag glömt flickebarnet för att väl de vildaste planer om hur jag skulle komma åt det efterlängtade referatet. Jag måste ha det, skulle ha det och tog en spårvagn ut till direktörns villa. Klockan var nära halv åtta på kvällen och det var redan mörkt när smultronbolagets styrelsemedlemmar började komma. Jag räknade dem och fann snart att samlingen var fulltalig. Då hoppade jag över staketet på ett mörkt skyddat ställe och smög fram till villan. Det var ljus i ett hörnrum och mot gardinen såg jag skuggorna av flera personer. Så fälldes persiennerna ned. Sakta smög jag runt huset. Ett fönster i första våningen stod öppet. Jag tvekade ett ögonblick, men inte längre. Man gjorde väl inte sina första lärspåniga i Amerika för oskull? Os Så tog jag ett tag i stuprännan, svängde mig upp och klättrade in. Hur jag smög mig fram till ett rum beläget inte hörnrummet och där vid ljuset av en ficklampa tog ett minutiöst referat av sammanträdet hör inte hit. Nog av, jag fick det och smög mig bort när herrarna skulle till att skiljas. Och en sabla sak var referatet, det var det som sprängde humbuggen. Jag entrade ut samma väg som jag kommit, tog ett fritt språng över några krusbärsbuskar och stod ansikte mot ansikte med min bekantskap från eftermiddagen. Jag erkände att jag tappade koncepterna. Så herr Wall i nyheterna, sa hon, ni har slagit er på inbrott. Ja, hmm, um, nej, stammade jag. Åh, oh, jag förstår så väl, svarade hon. Tidningarna har redan börjat tala ont om stackars pappa och nu har ni lyssnat till sammanträdet och ämnar krossa honom. Pappa, va? Ja, just pappa. Jag är dotter till Benson, direktören för smultrumbolaget Åh! Oh. Och nu är pappa i svårigheter som han säkert skulle reda upp om bara pressen lät honom vara i fred Men han ska störas och kallas brottsling och ni, ni ska göra det. Hennes röst hade börjat darra allt mera och när hon talat slut sjönk hon ned på en trädgårdsbänk med ansiktet i händerna och skakade av snyftningar. Nåja, jag var ung då och dum, mycket dum, och jag tålde inte att se en kvinna gråta. Jag satte mig bredvid henne och drog hennes huvud mot mitt bröst, förde undan hennes händer och kysste det vända tårdränkta ansiktet gång på gång. Gråt inte, gråt inte, flicka, viskade jag. Här, tag manuskriptet, bränn gör med det vad ni vill. Med det la jag anteckningsblocket med det dyrbara referatet i hennes lilla hand, kysste henne ännu en gång och gick. Vår tidning hade dagen därpå ingenting från sammanträdet, men jag var nära att få slag när jag öppnade morgonskriet. Där stod referatet, mitt referat, fullständigt exponerande smultrumbelaget och försett med fyrdubbla rubriker. Och inte blev jag mycket gladare när jag med första posten fick en biljett av följande lydelse. Bäste herr Wall, tusen tack för referatet. Det var just vad jag ville ha men som jag uppgivit allt hopp om. Ni blir väl inte ond när ni får höra att direktör Bensons dotter i verkligheten är morgonskrids nya kvinnliga medarbetare? För övrigt vore väl kyssarna tillräcklig ersättning för ert besvär? Eder tillgivna Alice Krona, alias fröken Benson. Det är historien, gossar, och jag anser att man måste vara skald för att se något förmildrande hos en sån kvinna. Skol. Slut avsnitt 5, Referatet, läst av Lars Rolander. Avsnitt 6 av och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria, public domain. För mer information eller för att bidra, gå in på librivox.org Inläsning Lars Rolander. Göteborgs flickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 6, Ett sjömansöde. Kaptenseleven Karl Johan Klyvarbom kom seglande sydväst till syd uppför Hamngatan för Laber-Bris. Vid Kungsportsbron fick han se en lämplig kjol vaja nedåt Kungsparken. Och fastän det var mitt på blanka eftermiddagen gjorde Klyvarbom en skarp gir åt styrbord slog ut ett par rev i seglen för fartens skull och strök för sina goda femton knop ned i riktning mot den lockande kjolen. Enligt all naturens ordning skulle Klyvarbom ha hunnit flickebarnet, tilltalat det, avsnoppats och gått ut på nya strövtåg och då hade det just inte heller varit något särskilt att skriva om. Men det gick inte så, till just när Karl Johan var nära att hinna upp henne intervenerade ödet i form av en mycket välpressad ung man som kom runt ett hörn, hälsade bekant på flickan och gjorde henne sällskap, mitt för Klyvarboms näsa. Nu är det ju så att ingenting sårar ett sjömanshjärta djupare än att bli ersatt av en annan kar hos ett fruntimmer. Och fast den kaptenseleven inte hade den minsta himmelska eller jordiska rätt till flickebarnet, så sköde dock i hans inre när han sackade allt längre bakåt, sköd på ett sätt som boddade ont för den välpressade. På något avstånd följde han det såta paret genom gatorna, och när de passerade genom slottskogens grindar gladdes hans ondskefulla hjärta, och han drog sig så småningom allt närmare. På en lämplig, skuggig och folktom plats ansåg han det vara skäl att handla, steg därför fram och placerade kraftigt och målmedvetet sin massiva sjömansnäve i basen av den välpressades oklandliga nackbena. Den välpressade sprang fullt ofrivilligt några meter, och när han sen vände sig om för att se om det var en ek som ramlat över honom, fick han se Klyvarbom göra sin djupa reverens för det skrämda flickebarnet. Då blev gossen ilsk, gick fram till Klyvarbom och frågade vad meningen var. För att klargöra detta dängde karl -Johan till honom igen, så att han gick till vila ett par minuter på närmaste gräsmatta. Det ska du ha för kvällen din lymmel, röt Karl-Johan. kvällen, kved den andra svagt jag har aldrig sett er för. Aldrig, försök inte, jag känner nog igen er, det var ni som antastade min syster här om kvällen och bar er illa åt, men ni kom undan då. Nej men Gustav, kvittrade den sköna, det skulle jag aldrig ha trott om dig. Det är en sabla lögn, svarade Gustav indignerat, jag antastar aldrig någon. Han nickar, alltså är han skyldig, avkunnade Klyvarbom. Ja, det är ju alldeles tydligt, instämde flickan, till resonemanget var ju fullkomligt kvinnologiskt. Nej men Karin! Tyst Gustav, jag vill inte tala med dig, gå din väg! Ger du dig inte iväg på fläcken, så sablar, understödde Klyvarbom och började veckla upp rockärmarna. Gustav hade tydligen ingen lust att göra vidare bekantskap med sjömansnävarna och drog sig sakta bort. Adjö då, sa han, men ingen svarade. Kommen ett stycke bort stannade han, vände sig om och tittade, så drog plötsligt ett leende över hans ansikte och han begav sig halvspringande på väg mot stan. Klyvarbom och flickan slog sig ner på närmaste bänk och han som gratulerade sig själv till sin diplomatiska begåvning njöt obeskrivligt av att ljuga en fruktansvärd historia om Gustavs svåra försyndelser. Detta fortgick ostört en god stund, men plötsligt uppenbarade sig Gustav åter på valplatsen nu klädd i spansk rör och en grovlemmad svart och vit bulldog. Klyvarbom började känna sig obehagligt emot när han såg den komma, och hans oro var icke oberättigad. Både han och flickan reste sig när Gustav kom. Ja, nu är jag här igen, sa denne glatt och lyfte på hatten. Då går väl jag, svarade Klyvarbom. Det gör ni nog inte, sa Gustav vänligt. Pass på honom, Cesar." Cäsar steg fram och nosade intresserad på Klyvarboms byxor och sjömannen kände hur knäskålarna slog mot varann vid tanken på att han möjligen också ämnade smaka. Nu, sa Gusta fortfarande vänligt, kanske ni underrättar oss om hur sant det är som ni sa om mig, men säg sanningen, den där hunden tål inte att höra folk ljuga. Klyvarbom vred sig. Nå, bulldoggen fick ett tecken och kom morrande fram. Nåja, no, jag kanske tog miste på person. Kanske? Ja, nästan säkert. Nästan? Ja, alldeles säkert då. Det låter höra sig. Blev förresten er syster antastad alls? Det hör inte hit. Nej, men det intresserar mig. Jag har ingen syster, erkände Klyvarbom svagt. Se, så nu är jag rehabiliterad. Vad säger du nu, Karin? Förlåt mig, snälle Gustav, bjöd barnet. En sån usling den karln Nu kommer andra kapitlet, sa Gustav därefter. Nu står ni stilla medan jag randar ryggen på er med den här käppen. Vid minsta rörelse har ni Cesar i benet. Det blev dock för mycket för Klyvarbom. Men en kraftig spark träffade han Cesar under hakan så att hunden sjönk in i medvetslösheten snabbt. Nästa tempo var att placera sjömansnäven mitt i ansiktet på Gustav och så bar det iväg. Han sprang med den högsta fart han orkade, till han visste att bulldoggen snart skulle kvickna till och ville gärna vara i säkerhet innan dess. Vid grinden vände han sig om och fick se Cesar komma som skjuten ur en kanon, tydligen driven av en oemotståndlig längtan att få träffa Karl Johan Klyvarbom. Karl Johan, som däremot inte önskade träffa doggen, formligen flög till närmaste ringlinjevagn och han upp den just som vagnen satt igång. Doggen var då bara fem meter borta och med dessa djurs vanliga trohet sprang han med vagnen för att vakta ut Klyvarbom. Så fick Karl Johan Klyvarbom sitta där, alltjämt kusligare till mod så åka ringlinjen runt, runt, runt. Slut avsnitt sex Ett sjömansöde. Läst av Lars Rolander. Avsnitt 7 av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria, public domain. För mer information eller för att bidra, gå in på librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgs flickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 7, Ett slädparti. Olivia Rosenblom ansågs hemma i Göteborg vara söt och var en mycket vacker flicka. Enligt de härskande begreppen i den enkla landshända där hon nu bodde hos sin farfar. Och som hon dessutom var sondotter till den förmögne patron Rosenblom på Stora Fällanda. är det inte underligt att Konrad Pilqvist älskade henne. Konrad var visserligen bara biträdd i Algotsson och kompaniets järnspeceri, kortvaru, mode och diverse handel, där samma städes. men han hade knollrigt hår, små vaxade mustascher och böjelser för mera romantisk litteratur samt dessutom ett gott sätt mot kunder och han hyste stora förhoppningar att dessa utmärkta egenskaper i förening till sist skulle besegra den sköna. Men hon tycktes vara särdeles hårdflörtad, åtminstone för en man i bodbekäntens anspråkslösa ställning. Pilkvist hade expedierat henne många gånger, men inte lyckats få ens ett intresserat ögonkast, och detta trots att hans lockar och flytande svada gjort honom populär bland traktens hushållsfröknar och inspektorstöttrar. Detta sorgliga förhållande släckte dock inte Pilkvists sömmalåga, tvärtom. Hans beslut att bli måg på Stora Fälanda blev fastare än någonsin. Det är klart att det inte kan gå, resonerade han för sig själv. Inte har man någonsin läst om att det gått på det viset. Jag måste utföra något dåd i stor stil, något som kommer henne att beundra och se upp till mig. Sen ska allting gå som en dans. Några dagar senare var det kalas på Stora Fälanda och i samband med det slädparti. Pilkvist var naturligtvis inte bjuden med, men Gud Amor hade lika fullt tvingat honom upp till Stora Fälanda gårdsplan, för att få se när den älskade åkte ut och få vredgas på den lycklige som satt på hundsvatten. Det var ett kallt göra, Pilkvist frös som en hund där han posterade i vinterkvällen, ty vinden svepte skarp och bitande in över Fälandasjöns istäcke men i hans blod brann kärleken till Olivia Rosenblom och den höll hans själ varm, om också kroppen fick sitta emellan. Omsider körde slädarna fram och Konrad Pilkvist ställde sig lite i skymundan när gästerna tågade ut. Där kom kronofogden och häradsskrivaren och sågverksdisponenten och alla möjliga andra celebriteter och mitt i högen hon. pilkvist glömde kylan och kände endast en bitterljuv känsla genomströmma sitt inre, när han såg hennes strålande blickar, vilka sorgligt nog inte riktades mot honom, utan mot sågverksdisponentens son, löjtnanten. Först när Olivia tagit plats i en kappsläde, slog den stora planen som en blixt ned i Pilkvists hjärna, och han tvekade inte en sekund med två språng var han framme vid släden och gav löjtnanten, som just skulle ta plats bakpå, en puff så att han stod på huvudet i en snödriva, och innan någon fattat vad det var frågan om hade han gripit tömmarna, givit hästen ett piskrapp och det bar iväg ned mot sjön. Det steget ett ur fällarna framför honom, besvarat av ett mångstämmigt rop bakom, men Konrad Pilkvist lät piskan vina och for av med allt skarpare fart precis som Gösta Berling, tänkte han, sabla stiligt, så vände han sig om i släden och ropade efter berömda mönster. Jag är Konrad Pilqvist, riddare till tusen kyssar och en hel binga kärleksbrev, fånga mig den som kan. Men han såg samtidigt att den sista uppmaningen synbarligen var överflödig, till löjtnanten hade kommit upp ur sin driva och var redan på väg efter honom i en annan kappsläde. Olivia höll sig fullkomligt lugn. Hon hade uppfattat situationen och centerade den. Det minns han inte många unga damer i våra dagar, som får vara med om en regelrätt anglevering. och förresten skulle det ju bli ytterst angenämt att räddas av löjtnanten. Men Pilkvist, berusad av sin järva bragd, tydde hennes tystnad som beundran, och hans hjärta slog i kapp med hästfötternas galopp. Färden gick över sjön i svindlande fart, Bakom röt löjtnantens kommandostämma ilskna uppmaningar att stanna och löften om stryk. Men Pilkvists häst var den bästa och avståndet ökades sakta men säkert. Stanna din förbaskade kryddbonäsare, kom löjtnantens röst, annars ska jag slå sönder vart enda ben i din usla kropp. Ha, tyrann, skrek Konrad den romantiske tillbaka. Aldrig ska du röva min väna brud ur mina armar. Så kom han plötsligt att tänka på att Gösta Berling och hans bortrövade brud kyssts rätt avsevärt under sin slädfärd och han ansåg exemplet efterföljansvärt, i synnerhet som det utan detta lilla arrangemang inte skulle bli någon riktig stil på det hela. Alltså böjde Konrad Pilkvist sig fram, tog Olivia under hakan med vänstra handen och kysste hennes rosenläppar medan löjtnanten som inte var längre borta än att han kunde se vad som hände upphävde ett avgrundsvrål. Men eh, det skulle Pilkvist aldrig ha gjort, ty Olivia var en väluppfostrad flicka som inte lät sig kyssas av obekanta herrar och av ganska få bekanta, och dessutom var hon en handfast flicka, så att knappt hade kyssen bränt på Olivias läppar förrän en örfil brände på Konrads kin, och den efterföljdes omedelbart av flera. Konrad var alldeles handfallen. Han var fullkomligt oberedd på ett så plötsligt nedstörtande från sin sälligt himmel och tömmarna gled osakta sakta undan hans hand. Olivia grep dem ögonblickligen, höll in hästen och störtade i löjtnantens armar, när han fem sekunder senare hann fram. Och löjtnanten tryckte henne onödigt tätt in till sig och Pilkvist kunde tydligt uppfatta en del ord som sa honom, att befattningen som måg hos Rosenblom junior redan var tillsatt. Men löjtnanten uppehöll sig i alla fall inte länge med Olivia. Han hade lovat Konrad stryk och som officer och gentleman skyndade han sig att infria sitt löfte. Slut avsnitt 7, Ett slädparti, läst av Lars Rolander. Avsnitt 8 flickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria public domain. För mer information eller för att bidra gå in på Librivox.org Inläsning Lars Rolander. Göteborgs flickor och andra historier av Sigge Strömberg Avsnitt 8 Affär är affär John Andersson var innehavare av en mindre agenturaffär i Nordstan, en foxterrier, bärande men mindre sällan lydande, namnet Tip -top, samt en spanskrörskepp med guldkrycka. Dessutom älskade han världens skönaste kvinna. När en kar är kär, är ju alltid föremålet det skönaste i världen. Andersson var dock icke fullt lycklig, ty världens skönaste kvinna hyste inte ett särskilt intresse för honom och fanns det något sådant så var det rent av negativ art. Han hade nämligen försummat det psykologiska ögonblick då han kunnat försäkra sig om den skönaste bland dödliga, och dylika underlåtenhetssynder är, som bekant ungefär de svåraste en ung man kan begå. Därför hade hans namn strukits från listan och han från det familjära Jonne blivit degraderad till herr Andersson. Men Andersson beundrade även naturen och därav kom det sig att han en vacker afton befann sig i sällskap med tiptopp och Käppen, sittande på Vita Bandets paviljong i slottskogen, förtärande en enkel rosenhäger och drömmande om den tid då Majken, så hette världens skönaste kvinna, skulle obligatoriskt förekomma i hans sällskap. Följden av dessa drömmar var att när han gick glömde han Käppen med guldkryckan. Kommen ett stycke nedåt vägen ärinrade John sig sin förlust och vände med en viss hastighet tillbaka för att återfå klenoden. I dörren till paviljongen kolliderade han med en medelålders gentleman och skulle nog med en ursäkt ha lämnat plats om han inte i främlingens hand sin dyrbara käpp. Andersson var emellertid en belevad man och blev därför inte ohövlig, utan lyfte artigt på hatten och sa förlåt, min herre har visst tagit fel käpp den andre tittade på käppen. Det tror jag inte, svarade han. Men det tror jag, svarade John med eftertryck. Den där käppen är nämligen min. Så, sa den andre lugnt. Under de fem år jag haft den har jag i alla fall ansett den vara min egendom. Men nu fattade Andersson humör. Nej, hör nu min bästa herre. Han tystnade plötsligt, ty inifrån lokalen kom tipp med svansstumpen i frenetisk rörelse och Anderssons käpp i munnen. Det blev ursäkter, käpparna undersöktes och oss vara i detalj lika och på grund av detta egendomliga sammanträffande stiftade herrarna bekantskap och fingo sällskap hem. Mitt namn är Andersson, sa John, firma J. A. Andersson, agentur i kaffe, gjutgods, och cigarrer. En driftig ung man, sa den andre gillande. Ja, mitt namn är Schönstein, inte Josef B. den store miljonären? Josef B. Schönstein är mitt namn, svarade främlingen smålände, och Andersson greps av en hemlig vördnad inför denna siffronas och guldets kung. Nu ville ödet att Andersson solande sig i detta magnifika sällskap på Linnégatan mötte sin själs älskade, i sällskap med banktjänstemannen Fågelström, hälsade och passerade. Det var skött sa Fogelström till Maiken, Vad Jon frotterar sig mot Manni. Hur så? Det var ju miljonären Schönstein han gick och pratade så gemytligt med. Vad det det? frågade Majken intresserad. Hur kan han känna honom? Åh, jo, man har ju hört, svarade Fogelström likgiltigt. Vad har ni hört? Ni som rör er i finanskretsarna har väl reda på en hel del. Nu inskränkte sig Fogelströms verksamhet i banken till tjänstgöring vid kassan för inbetalningar, men han ville gärna imponera på flickebarnet. Ja, det är egentligen en affärshemlighet, men det gör ju ingenting. är där två har en hel del affärer ihop, amerikanskt vete och bomull och sånt där som man hovar in pengar på. Tjänar John så mycket pengar då? Om! Miljonär blir han kanske inte, men en fem, 000? kan han inte undvika när Schönstein håller honom om ryggen så som han gör. Sen talades inte vidare om saken, men Fogelström lade märke till att Majken var mycket tankspridd resten av kvällen. Samtidigt utspann sig ett litet samtal mellan Schönstein och Andersson. Det var en söt flicka det där, sa nämligen den förr när de passerat paret. Vem är det? Det är fröken Lindblom, hon är äh, så gott som lite förlovad med mig. Så, sa Schönstein, tillåt mig gratulera, presentera mig vid tillfälle för er fest med, eller så gott som, ha, <laughs> Två dagar senare mötte Andersson Majken på Östran och gjorde sällskap, och Majken som till en början var lite stram, tinar efter tio minuter så fullständigt upp att Andersson beslöt att genast avfyra den högviktiga frågan och få ett bestämt svar. Han hade nu lärt sig att inte försumma det psykologiska ögonblicket. Men när ett ögonblick omsider anlände, anlände även en oförutsedd händelse. Händelsen var den store miljonären Josef B. Schönstein, som kom uppifrån avenyn och demonstrativt saktade farten, småleende som en kyrkängel. Andersson kunde inte motstå lusten att briljera med bekantskapen, utan presenterade. Schönstein var en ämabel kar, det blev supé med champagne och dyligt, och när detta var slut hjälpte han Andersson att följa Majken till porten. Dagen därpå ringde Andersson upp Majken för att höra om hon ville promenera ett slag på kvällen. Tråkigt nog var hon upptagen. Kvällen därpå var hon bortbjuden. Sen var det överarbete och annat kväll efter kväll, till Sandersson en middag, efter att ha väntat 20 minuter utanför hennes port, lyckades träffa henne. Han beslöt att genast göra slag i saken och gick alltså på i ullstrumporna. Majken, sa han, det är en sak jag vill tala med dig om, en viktig sak. Det var lustigt, sa Majken. Nej, det är inte alls lustigt utan det ramaste allvar. Ska du tala allvar? Nej, hör du! Majken, jag älskar dig. Va, gör du, sa du? Älskar dig. så gör du det? Det där lät inte vidare uppmuntrande, men Andersson fortsatte ändå. Jag har älskat dig länge, Majken. Min affär är ju inte så stor än, men... Hör du, John, avbröt flickan. Jag vet vad du vill säga. Bry dig inte om det, du. Va? Menar du? Ämnar du säga nej? Ja. Men vad är anledningen, säg åtminstone anledningen, var den förkrossade Andersson. Anledningen är den att jag i slutet av månaden förlovar mig med Josef. Josef, Josef, vem är det? Herr Schönstein naturligtvis. Andersson tvärstannade, så lyfte han på hatten, vände om och gick sakta nedåt gatan, följd av tiptopp som sorgset slokade med svansstumpen. Slut avsnitt 8 Affär är affär läst av Lars Rolander Avsnitt 9 av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en Librivox inspelning. Alla Librivox inspelningar är fria public domain. För mer information eller för att bidra gå in på Librivox.org Inläsning Lars Rolander. Göteborgs flickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 9. Artiga Karlsson. Karlsson är likt med de flesta svenska herrar vanligen något orakad, men i övrigt en fulländad gentleman. En omständighet som i all synnerhet kommer till synes i hans bemötande mot damer, även om dessa är obedagade, mindre sköna och till och med medlemmar av FKPR. Häromdagen stod Karlsson på bakre plattformen av en spårvagn. Just när vagnen satte sig igång sökte en dam hoppa upp, men som hon naturligtvis hade snubbelkjol resulterade det hela i att hon slog en vacker saltomortal bakåt och landade på bakhuvudet i stensättningen. Den uppsättning av stålfjädrar och valkar som hon använde för att hålla lockfrisyren skick tog emellertid emot stöten så att själva den lilla levande kärna, som omsorgsfullt doldes djupt inne i börret, blev fullkomligt oskadad. Emellertid hade Karlsson inte varit overksam medan det lilla flickebarnet roterade i atmosfären. Med ett ryck i signalsträngen hade han stoppat vagnen, hoppat av, framåt, ty han var en man, och i samma ögonblick som damens huvud lugnt la sig till ro på sina stålfjädrar var Karlsson där. Med oändlig ömhet lyfte han upp damen, borstade av hennes kläder och hjälpte henne upp på vagnen. Hon tackade honom på damers sed med en blick, som om hans blotta existens vore en dödlig förolämpning mot henne. Karlsson smålog hult och vackert, tog av hatten och bugade djupt. Damen vände hastigt på huvudet och körde ett hattnålsspjut in i Karlssons vänstra öga. Karlsson smålog än mera och bugade igen med resultaten att damens hattnål åter hans vänstra öga. Karlsson log som en sol, men nu ingrep konduktören. Han var nämligen ung och nitisk och tyckte inte om mordvapen i dagligt bruk. Hör nu fröken, sa han därför, ni körde hattnålen i den här söga." Karlsson gav konduktören en förebrående blick och damen sökte med sina blickar förinta både Karlsson och konduktören. ”Gör ingenting alls”, sa Karlsson till henne, ”om fruntimret tycker att det är roligt får ni gärna sticka dit nålen en gång till.” Och Karlsson smålåg. ”Ja, skyddare är ju så dyra”, muttrade konduktören, ”de kostar ju ända till fem öre stycket.” ”Polis!”, skrek damen, ”här blir ett ensamt fruntimmer antastat på en spårvagn av två sluskar. Ni har gjort frontimret lässet, sa Karlsson allvarligt till konduktören. Ni är en drulle. Samtidigt hoppade damen av vagnen baklänges och började återrotera atmosfären. Sekunden därpå fockade konduktören av Karlsson, därför att han använt ordet drulle vid tilltal av tjänsteman i tjänstutövning. Karlsson hann fram till damen just när hon landade på stålfjädrarna, hjälpte upp henne, borstade hennes kläder, bugade djupt och fick åter hattnålen i vänstra ögat. Men Karlsson bugade ännu djupare och smålog som aldrig förr. Hans vänstra öga är nämligen av emalj. Slut avsnitt 9, Artiga Karlsson, läst av Lars Rolander. Avsnitt 10 av Göteborgsflickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria public domain. För mer information eller för att bidra, gå in på librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgsflickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 10. En egendomlig likhet. Merkantile ambassadören Erik Karlkrants, hemmahörande i rikets andra stad, var innehavare av ett fördelaktigt utseende, något lösa moraliska begrepp och en avgjord böjelse för det täcka könet. Denna böjelse besvarades varmt av könet i allmänhet och i synnerhet av fröken Stella på Statt, en ung dam som även delade Karlkrans båda förstnämnda sympatiska karaktärsdrag. Det kan därför knappast förvåna den världserfarne läsaren att en vacker dag, när Stella var ledig, finna henne och bemälde Erik inkvarterade i ett rum i den närbelägna staden Veborgs Grand Hotel, medan i resandeboken Karlkrant's prydliga stil hade plitat ett E. V. Karlkrants med fru. Men ett merkantilt sändebud har som bekant vänner var han drar fram och olyckan vill att Karlkrans när han och Stella kom in i matsalen för att få en bit före avresan fann ett bord besatt av några av sina kunder i stan och deras damer. Erik hälsade givetvis med utsökt artighet men önskade samtidigt när han såg damernas blickar att Stella inte vore fullt så våldsamt extravagant i sin klädsel man insåg att det nu gällde att hålla tungan rätt i mun. Olyckan ville emellertid att Stella och Portiern beställde ett rikstelefonsamtal och knappt hade det såta paret börjat angripa smörgåsbordet förrän denne funktionär visade sig i dörren och högt och tydligt sa Fru Karlkrans klar till Göteborg. Karlkrans kände sig mindre väl medan Stella var ute och tog i ren distraktion tre snapsar en suite, men samtidigt var hans gärna i verksamhet och kläckte en idé. När Stella kom tillbaka hälsade oss hon därför med orden. Nå Marie, träffade du Sven? Ja, ja men, svarade hon utan att veta vad det var frågan om. Men i känslan av att det var bäst att hålla med. Och han möter? Ja visst, very good. Resten av samtalet fördes i lägre ton och vännerna ansträngde förgäves sina öron. När måltiden var slut gick Stella upp för att göra sig i ordning till avresan och karlkrans steg in i kaféet dit vännerna dragit sig och blev glatt mottagen. ”Hå fasen, karlkrans hojtade grosshandlar Pålsson. ”Inte visste jag att du var gift!” Sällskapet grinade stilla, men Karlkranz svarade med väl spelad oskuld. ”Gift? Nej, det känner jag inte heller till.” ”Allmän förvåning. Men frun?” Ja, så hon. Det är min svägerska Marie, gift med min bror, ni förstår. Vi ska möta honom i Uddevalla. Vi reser dit nu. Åh! Oh, en missräknad kör från damerna. Men jag tycker hon liknar en liten Ska jag sett någonstans, inföll grosshandlare Svensson misstänksamt. Alldeles ja, det har jag alltid sagt, instämde Karlkransklapp. Hon är lik Stella på stadt, som om de vore tvillingssystrar. Men det vill hon inte höra talas om. Där har vi henne förresten. Ajöken, mitt härskap. Åh nej, gå inte, både damerna. Presentera er svägeska. och Karlkrans presenterade. Det blev en trevlig halvtimme. Damerna blev att förtjusta i fru Karlkrans och Svensson skämtade om likheten med Stella på fast fastän det var ju stor skillnad förstås och damerna avvisade in den gerat varje tal om en sådan likhet. Så slog avskedets timme. Vagnen var framkörd och Karlkranz var ute för att ordna bagaget. Så visade han sig i dörren. Skynda dig nu, san! Sa Men damerna hade svårt att skiljas. Så gick han och skaffade en cigarr och pratade i kiosken ett slag tills han märkte att han endast hade fem minuter att hinna till stationen på. Som en blixt var han vid kafédörren och avbröt damernas animerade avskedstagande med ett ivrigt Skynda dig, Stella! Tåget går om fem minuter. Ett ögonblick föll en andlös tystnad över sällskapet. Så skyndade Stella sig. Slut avsnitt 10 En egendomlig likhet läst av Lars Rolander. Avsnitt 11 av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria, public domain. För mer information eller för att bidra, gå in på Librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgs flickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 11, Revybesöket. Måd och Fanny, som sent om sidor fått sina sommartoaletter, man vet ju hur hurudana sömmerskor äro, och voro och ut och såg och på stan, och de tyckte själva att de prydde upp den. Det tyckte synbarligen också två unga vidberättade herrar av stadens affärstyp, och som beslut och handling, även hos köpmän i mindre framskjuten ställning i Göteborg är och ett, så bådo de unga gentlemännen att få göra sällskap, Måd och Fanny lyfte indignerat näsorna ytterligare en centimeter mot Zenith och fortsatte oberörda sin väg. Men de båda herrarna vore också fullkomligt oberörda och upprepade sin begäran. Nu rådnade Måd lite, bevärdigade den närmaste med en blick och sa kort och kallt, var så god och låt oss vara i fred. Men bästa fröken! Det är en abnormitet att två så förtjusande damer gå utan sällskap. Mauds och Fannys hjärtan veknade lite. Jag ska be att få tala om att vi inte stiftar bekantskap med herrar på gatorna. Det förstår vi så väl så, men låt oss nu få utgöra undantaget som bekräftar regeln. Maud och Fanny växlade en blick och den sa så mycket som, tja, låt gå. Det är ju alltid ett äventyr för ett par familjeflickor, men då går vi direkt hem. Flickor har som bekant begåvningen att kunna tala med ögonen. Då gentlemännen icke vidare blev motsagda specialiserade de sig på var sin ung dam och Maud och Fanny bemötte dem ganska nådigt. Efter tio minuter vore de vid damernas port och dessa sade trots energiska övertalningsförsök ett kallt adjö. I sista minuten grep dock en av de båda ynglingarna efter ett halmstrå, ty si flickebarnen vore söta. Men om nu damerna nödvändigt ska gå, så kan ni väl följa med oss och se revyn imorgon kväll?" Och till Fannys oerhörda häpnad svarade Måd genast, Ja tack, det vill vi visst det. Vi har länge längtat efter att få se revyn. Herrarna skeno av belåtenhet. Härligt, vart ska vi skicka biljetterna? Ja, adressen ser ni och namnen. Tillåt oss Bergman och Jonsson, Alma Karlsson och Maria Andersson. Så skilde sällskapet för att träffas dagen därpå. Alma Karlsson var husjungfru i Måds och Fannys hem, gammal ilsken, ogift och följaktligen manhaterska. Maria Andersson var också till åren kommen, kokerska i samma familj ogift med ovannämnda konsekvenser, och dessutom lite religiös. Ingen av dem var just av det slag som en ung man skulle välja till ledsagarinna, ens tvärs över gatan, än ändå genom livet, och båda visste det. Till dessa båda damer anlände nästa eftermiddag ett par biljetter till sommarteatern, och följden blev att deras liv under den närmaste halvtimmen hängde på en tråd. Sen gingo det till fröknarna för att höra vad de trodde. Beundrare, sa mod bestämt, är det möjligt fröken, undrade Maria tveksamt. Underligare har man hört, inföll Alma mors, och satte näsan i vädd. Man är väl inte så lastgammal heller och ser ju ganska skaplig ut. Alma har fullkomligt rätt, instämde Fanny, det är någon som sett er och blivit betagen. Men tänk, gnällde Maria, att bjuda mig en biljett till ett så syndigt nöje. Jag för min del kan inte och vill inte gå. Prata inga dumheter, vi går, avgjorde Alma. Inte kan vi låta kararna köpa de dyra biljetterna förgäves, men visst ska Maria gå, övertalade fröknarna. Och med Almas kraftiga bistånd lyckades de vända Marias ingalunda allt för motvilliga fötter från den rätta vägen till syndens stig. Senare på kvällen pinglades till Erik och Christian, de unga damernas för ögonblicket ordinarie, om sällskap på kvällen. Och när teatern slutade mötte de Alma och Maria. Nå, hur gick det? Inte såg vi några karor, svarade Alma med en glimta missräkning i rösten. Det satt ett par unga glopar där när vi kom en bredvid mig och en bredvid Maria, och nog glodde de alltid, men de gick efter första akten, och förresten kunde det ju inte vara de. Men borta i parken mötte de båda paren två herrar som kastade hetska blickar på Erik och Christian, men underlät då att hälsa på damerna. Slut avsnitt 11, revybesöket, läst av Lars Rolander. Avsnitt 12 av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria public domain. För mer information eller för att bidra, gå in på librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgs flickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 12. Pigans festman. Lundbom satt i sin bekväma vilstol, gäspade och lutade huvudet mot den röda kudde med broderad inskrift, till min kära gubbe, som hans fru sytt åt honom, strax innan hon bad om den nya höstdräkten. Hans ögonlock sjönk och sakta ned och han försönk i en ljuv stilla slummer, en mild ro göt sig kring hans trötta själ och en stilla, o oh, så stilla snarkning banade sig ur hans inre människa. Han hade det fridfullt, men det räckte inte länge, för en gift man räcker sånt sällan länge. Pang! En dörr slog igen med en skräll, så att huset skakade i sina grundvalar och den döva frun som bor mittemot Lundboms skakade sitt ålderstigna kranium och klagade. Det är en fasligt vad de spränger där borta i den nya gatan. Man skulle skriva till tidningen om det. Lundbom själv hoppade högt i luften, hamnade vid nedkomsten på stolkarmen och yttrade saker och ting. Usch, så du yttrar dig, Lundbom, sa Lundboms fru. Det var hon som på ovanämnda diskreta sätt kommit in. Att du vill säga sådana saker i en dams närvaro! Lundbom for upp som om han suttit på ett gross häftstift, tryckte ena handen mot sin skadade södra del och den andra mot hjärtat. Åh, oh, förlåt, sa han och såg som omkring. Så såg han på frun. Var farao damen? Frym stelnade till. Men imponerande gest pekade hon på sin egen omfattande kroppsydda, talade och sa med högtidlig värdighet. Här, Lundbom smålog. så, bara du? Och så fortsatte han med iver och värdigt att yttra saker och ting. Men då brast fru Lundboms tålamod, och med en röst som ingalunda lät som en kerubims flöjtklara stämma, kommenderade hon. Svär inte, Lundbom! Lundbom bröt tvärt av tiraden och svalde i häpenheten ett par ord så fula, att hans blåa öga smög mot spritskåpet, där hans magen bitter förvarades. Men när du slår i dörrarna så etc., sa han urskuldande, att du åstadkommer allvarlig kroppsskada på din herre, <hör> din älskade make, så kan väl inte själva den bleklagde låta bli att idka ett enklare blomsterspråk. Jag har orsakat slå i dörrarna, svarade frun med eftertryck. Vad är det, frågade Lundbom intresserad, som om det varit fråga om ett förhör i Lutters lilla katekes. Amalia har festman! Orden utslungades med en viss kläm, men tycktes inte åstadkomma beräknad verkan, ty Lundbom slog sig med det mest otillständiga sinneslung, åter ned i sin stol. Han sitter där ute i köket och håller henne om livet, fortsatte frun i förhoppning att väcka sin makes slumrande anständighetskänsla. Det gör han rätt i, anmärkte Lundbom. Lundbom, Lundbom, vad säger du? väsnades den hulda maka. Det är ju oanständigt. Nå så förfoglarna bed be den byta om, fastän jag inte kan inse varför hon ska hålla honom om livet. Frun var nära att svimma, men hon gjorde det inte, till hon hade ett värv att utföra här i världen först. Hon kände sin makt över sin fem fot långa make, en makt som mera var fysisk än moralisk art, och hon beslöt att använda den. Gå och kasta ut honom, befallde hon lugnt, men i en ton som uteslöt all tanke på motsägelse. Men söta, gå! Lundbom gick. Med vild blodtörst i varje anletsdrag väntade frun att få höra Amalias fästmans nödrop, när av Lundboms mera beniga än muskulösa armar förpassades ut i den kalla världen. Och hennes väntan blev lång, Minut gick efter minut. Det blev en kvart, det blev två, men fortfarande var allt fridfullt ute i köksregionerna. Men när fyrtiofem minuter försvunnit i evighetens hav kunde hon inte hålla sig längre, utan gick på tå ut i köket. Där mötte henne en syn som talade om anspråkslösa människors enkla hemtrevnad. Runt bordet sutto Amalia fästmannen och Lundbom, de två sistnämnda i skjortärmarna och spelade femkort och sista stick om fem öre, medan de läskade sina struppar med skummande pomril. Lundbom! var allt frun kunde få fram och den tilltalade vände sitt gemytliga ansikte mot henne. Slå dig ned, min vän, sa den pliktfrihetne med en inbjudande gest, så blir vi jämna par. Och medvetslösheten bredd sin misskunnsamma slöja över fru Lundboms själ. Slut avsnitt 12, Pigans fästman, läst av Lars Rolander. Avsnitt 13 av Göteborgsflickor och andra historier. Detta är en Librevox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria public domain. För mer information eller för att bidra, gå in på Librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgsflickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 13. Ett litet missförstånd. När Karl Strandblad övergav Mimmi för att ägna sig åt en framstående ledamot av ett damkapell svor Mimmi hat och blodig hämnd i evigheters evighet. Inte just därför att hon tog själva förlusten så särdeles hårt. Ty om en ung man nonchalerar en flicka så slocknar hennes intresse i regel med rekordhastighet. Men bara det att han var i stånd till en så låg och lumpen handling upprörde henne i hennes innersta. Men Karl var inte den enda människa som Mimmi hatade. Hon hatade nämligen också Annie Swanberg. Annie och Mimmi, som ett slag vore så pass goda vänner som ett par unga damer överhuvudtaget kunna bli, och det är ju inte så mycket, hade nämligen köpt en tombolalott tillsammans och på den hade de vunnit ett kort som gällde för 25 ridtimmar. Ett sådant kort är ju lagom för en person och för den skull beslöt de båda damerna att kasta lott om det. Annie vann. Detta i och för sig själv var väl inte så farligt, men i samma veva fick Mimmi veta att Annie kommit överens med reservunderlöjtnant Nordblom att rida tillsammans med honom. Och fastän Mimmi inte särdeles intresserade sig för Nordblom så var detta nog för att byta vänskapen i dödligt hat. Nu ville ödet att Karl Strandblad, som var en man med obetydliga tillgångar, men desto större längtan efter sådana, gick ned till sitt kontor vid samma tid som Annie red och följden härav blev att han ofta om månarna mötte henne, ofta ensam, men ibland i sällskap med Nordblom som han inte kände. Han lade naturligtvis märke till den unga damen och hon till honom och som han hade god skräddarkredit gjorde han ett fördelaktigt intryck på henne. En söndag på Styrsö kom han utan eget förvållande tillsammans med ett sällskap där också Mimmi befann sig. Det talades inte mycket vid, men när de så mötte ett annat sällskap där Annie befann sig och de båda damerna utbytte en översvallande söt hälsning, drog han sig närmare sin förra älskade. Hör du Mimmi, vem var den där damen som du hälsade på? frågade han i en ton som han sökte göra så likgiltig som möjligt. Hon gav honom en snabb blick och fick genast en satanisk idé. Vet du inte det? Det är ju den rika fröken Svanberg, arvtagerska till den där värmländske sågverkspotentaten, som du naturligtvis hört talas om. Svanberg, sa Karl eftersinnande, han hade aldrig hört namnet för. Ja, det känner du väl till? Naturligtvis, honom känner jag mycket väl till, gör Karl. Och fröken Svanberg omgavs nu i hans själ av en liten extra gloria, förgylld. Hur Mimmi krånglade till det är inte gott att säga, men en halvtimme senare träffades hon och Annie och kysstes varmt som fientliga damer för sedha Med utomordentlig skicklighet ledde Mimmi samtalet och om en stund kom den efterlängtade frågan. Vem är den där blonde hän du hade i sällskap? Det är Karl Strandblad. Han slog lite för mig förr. Så misstroget. Men jag var väl inte fin nog, han behövde väl någon som kan mera värdigt bära upp hans miljoner. Miljoner? Ja, hans pappa ägde ju en massa sågverk i Värmland. Nu har han allt sammans, och dessutom en utmärkt affär här i stan. Vid denna tidpunkt sände ödet Karl till platsen och han blev presenterad. Han och fröken Svanberg kom sällsynt bra överens och den kvällen skildes båda med en känsla av lycka på vänstra sidan av bröstet. Under den närmaste tiden träffades de ofta. Saken utvecklade sig normalt och kulminerade en vacker afton på en soffa i trädgårdsföreningen. Jag har inte en enda släkting, sa Carl, utom en kusin i Australien och den är ju rätt avlägsen. Jag står också ensam i världen, suckade Annie sakta. Då grep Karl hennes händer på det traditionella sättet, talade och sade. Åh Annie, låt mig... och så vidare. Några minuter senare när Annie fått munnen ledig viskade hon. Ska vi bo här i stan? Vilket du vill, älskade! Jag har alltid älskat Värmland. Så slår vi oss ner där då, det går ju lika bra. Att bo i ett sånt där litet brukssamhälle är härligt. Det är klart, i synnerhet när man som du är rinna där. O, oh Carl, Italien! Paus av vissa skäl. Säg, Carl, ska vi ha automobil? Sådana detaljer bestämmer du naturligtvis själv. O, oh Carl! Ny paus. Men en sak älskade Annie, vi gifta oss i stillhet Inget stort bröllop utan bara en enkel vigsel och sen Italien. Åh, oh Karl, Italien. Paus igen, samma motiv. Sakens vidare utveckling behöver inte detaljeras. Paret gifte sig enligt överenskommelse i stillhet. De bebo en trerumslägenhet i Majorna och tycks leva lyckligt fast en automobilköpet får anstå i avvaktan på bättre konjunkturer i Karls affär. Men eh, Mimmi umgås inte i familjen. Slut avsnitt 13, Ett litet missförstånd, läst av Lars Rolander. Avsnitt 14 av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria, public domain. För mer information eller för att bidra, gå in på Librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgs flickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 14. Ett konvenansparti. Fröken Margit lät den senaste missromanen sjunka ner i knät och såg tvärs över rummet där hennes intet ont anande moder var sysselsatt med att sticka en magvärmare. Mamma, sa hon, utan ringaste förberedelse, jag är förlovad nu. Igen kom det med välvilligt intresse från den mindreårige bror Fille som borta i ett hörn höll på att räkna ut hur många öre om dagen han skulle behöva spara av fickpengarna för att bli stånd att subskribera på mördarkulan i San Francisco eller trappens hemlighet. Inlägget bemöttes med det förakt det förtjänade, men moden tog istället ordet. De... Hmm, det kom verkligen ganska plötsligt. Jag visste inte ens att du tog emot uppvaktning från någon av våra unga manliga vänner. Jag har jag inte gjort heller, förklarade fröken Margit. Den här har knappast sett åt mig ens förut och han är förresten inte bekant i familjen. Men kära Margit, det är inte lönt att gräla morsan lilla, han ska bli. Säg då åtminstone vem det är och vad han heter. Han är filis och tar snart graden och han heter bara Andersson. Kors i herrans namn tar du en bokmal, utbrast Fille som i sitt stilla sinne närt det fåvitska hoppet att bli svåger med en general eller en pälsjägare. Jag trodde att du skulle ha löjtnant Blixt. Varför det? frågade Margits moder. Därför att de flörtade så skarpt på Styrsö i somras, upplyste Fille till mötesgående. Margit rådnade lite, men låtsades inte höra. Jag är gränslöst kär i honom, sa hon drömmande. I blixt, frågade den vetgirige Fille. Var inte näsvis du odoga. Mamma, jag är gränslöst kär i Sven, i herr Andersson. Jag kan förstå det eftersom du sagt ja till honom. Jag har inte sagt ja, kära mamma. Det är han som sagt ja till mig. Margis mor var beredd på rätt stora överraskningar från sin dotters sida, men detta var dock något mer än hon väntat sig. Vad menar du barn? Att jag friat till honom naturligtvis så fått ja, fastän det gick inte med det samma. Han tog mig förresten för pengarnas skull. Till och med Fille var mållös och vad modern beträffar väntade hon när som helst en nervattack. Se mamma, det gick till så här. Vi träffades på badorten i somras helt flyktigt bara, men alldeles tillräckligt för att jag skulle få klart för mig att det var just en sån kar som jag ville ha. En stor, stark, allvarlig och manlig kar, med snälla ögon och höga tankar om sig själv. För när en kar har snälla ögon så får han gärna tänka hur högt som helst om sig själv. Han är i alla fall alldeles borta när det gäller oss kvinnor, men det vet han inte om. Nå, jag tog reda på att vi hade en hel del gemensamma bekanta och när vi kom tillbaka till stan så såg jag till att vi träffades, det vill säga jag såg till att han fick lov att träffa mig. Vi blev och närmare bekanta och när jag fick fullkomligt klart för mig att han var just precis den enda kar som jag skulle vilja ha, så beslöt jag att göra honom kär i mig. Det var nog inte lätt, förmodade Filler. — Nej, det var verkligen ganska svårt, medgav Margit oväntat nog. Svårigheterna gjorde mig naturligtvis bara ännu mera pigg på saken och min pappa steg väl inte från bodräng till stor grosshandlare för inte heller, någon släng av hans energi har jag väl fått. Alltså började jag attacken på allvar. Vi träffades händelsevis när han gick från högskolan och ibland dessemellan. Jag hade väldigt tur i det fallet och hos gemensamma vänner stötte vi allt som oftast ihop. Följden blev att vi blev särdeles goda vänner. Han berättade för mig om sina studier och planer och jag var intresserad, verkligt intresserad, Ty rörde ju mig ju närmare än han anade och på det viset fick jag klart för mig att han gärna ville fortsätta sina vetenskapliga studier, men helt säkert finge avstå när han väl tagit graden. Den hade han i alla fall beslutat att ta. Orsaken var den gamla vanliga. Han saknade sekiner. Då hade jag min anfallsplan klar och jag visste att jag hade honom som en liten ask det som jag ämnade göra fodrade visserligen en god portion mod, men jag visste att jag hade tillräckligt av den varan för att utföra saken, om också inte utan hjärtklappning. Jag satte det i verket för tre veckor sedan när vi träffades på bjudningen på Weylers villa. Det var en vacker höstdag och vad var naturligare än att vi fram på kvällen drog oss ut i trädgården för att titta på månen? Min kära barn, du kunde ju rakt av förkylt dig, utbrast modern och tog nya tag i den för någon kongoneger avsedda magvärmaren. Ingen fara alls, mamma lilla. Jag var så varm så. Sven och jag hade redan hunnit vänja oss vid att vara tillsammans och även nu kommer vi lite avsides från de andra. Den saken skötte jag om. Vi satt oss på en trädgårdsbänk och jag var förfärligt nervös och hjärtat slog vilt men jag vände mig ändå mot honom och sa, så oskyldigt som helst, en hel mängd herrar har sagt till mig att jag är söt, tycker doktorn det också? Han såg på mig med ögon som om jag var något slags underdjur. Jag har sällan sett någon så förvånad människa. Men han fattade sig ögonblickligen och svarade på sitt allvarliga sätt, ja fröken Margit, ni är verkligen mycket söt. Vad tycker doktorn i övrigt om mig? Han skruvade sig lite och, och kikade ur ögonvrona Hm, ni är i mitt tycke ytterst sympatisk ungdom. Jag är rik också, upplyste jag naivt. Jag lyckönskar er fröken Margit, sa han, och dessutom är jag kär i er. Gud, så överraskad karnblev. blev. Han formligen hoppade till, och jag undrar inte på det. Hur, hur sa ni? stammade han. Jag sa att jag är kär i er, upprepade jag, och om jag vore som ni så skulle jag gifta mig med mig eftersom jag är söt, sympatisk, rik och kär. Har ni lust? Nu smålog han lite besvärat. Man ska inte skämta om sådana saker, fröken Margit, sa han. Jag skämtar inte, sa jag, det är mitt blodiga allvar. Vill ni? Menar ni verkligen allvar? frågade han tvivlande. På hedersord svarade jag. Fröken Margit, sa han då dröjande, efter att ha funderat en stund. Det är en högst oväntad situation. Jag måste erkänna att fastän jag för er hyser en mycket stor aktning och ja, även tillgivenhet, så älskar jag er ändå inte. Om jag solides gifte mig med er så vore motivet inte kärlek, utan helt enkelt det att jag för att fortsätta mina vetenskapliga studier behövde komma i en ekonomiskt tryggad ställning. Spelar ingen roll vad ni tar mig för, svarade jag, bara ni gör det. Skulle vi alltså anse oss förlovade? Här är min hand, slå till. Han tittade ett ögonblick forskande på mig så slog han till. Då vände jag mig mot honom och smålog. Ni behöver inte kyssa mig om ni inte vill, sa jag. Men, men han gjorde det ändå. Sen föreslog jag att vi skulle hålla tyst med saken tills vidare. Jag hade nämligen mina små planer. Sen dess har vi ofta mötts och varit tillsammans och jag har observerat honom med tillfredsställelse och när tiden var inne började jag nonchalera honom lite, lät honom vänta förgäves och gick ifrån honom efter att ha varit tillsammans bara en liten stund och sånt där och jag såg hur det tog. Till sist igår mötte jag honom inte när han gick från högskolan, men såg till att han fick se mig i sällskap med Majas bror. Det blev som jag väntat. Han var vit av vrede när jag sen träffade honom och började förebrå mig jag var högdragen förstås. Min bästa Sven, sa jag, med tanke på de omständigheter under vilka vi förlovade oss, så tillät jag mig tro att du snarast trodde vara tacksam för att ibland få slippa mitt sällskap. Då teg han en stund och bara såg på mig. Så tog han mina händer och sa, Margit, sen dess har mycket förändrats. Jag har kommit på det klara med mig själv och vet nu att du är mig kärare än allt annat i världen. Då skrattade jag högt. Jag kunde verkligen inte låta bli. Har du kommit underfund med det först nu? sa jag. Det har jag vetat länge, för det hade jag. Slut avsnitt 14, Ett konvenansparti, läst av Lars Rolander. Avsnitt 15 av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria, public domain. För mer information eller för att bidra, gå in på librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgs flickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 15. Anderssons frieri. Mitt utanför Carl Gustaf Anderssons fönster låg Arvare Blomgrens trädgård. Det var en mycket vacker trädgård, men den saken hör egentligen inte hit, ty det enda som intresserade Carl Gustaviden var en vanlig grönmålad bänk som stod idylliskt placerad under en stor ek strax intill Carl Gustavs fönster. När Carl Gustaf vid elva tiden på kvällen vanligen anlände hem såg han nämligen vanligtvis så denna bänk Garvare Blomgrins piga, som fast sluten i sin fästmans starka armar, njöt den anspråkslösa kärlekslycka som på detta sätt beskäres en lidande mänsklighet. Visserligen varierade fästmannen inte så sällan och ibland varierade även pigan, men detta ändrade ju inte sakförhållandet, utan Anderssons utsikt var alltid densamma när han vid tiden kastade den sedvanliga blicken ut genom fönstret. Nu var Karl Andersson en övertygad ungkar, vilket i detta fall, liksom så ofta annars, betydde att han i yngre dagar hyste en stor och allmänlig, om än inte särdeles broderlig, kärlek för det kön som på mer eller mindre lösa grunder kallas det täcka. Men nu var den tiden över. Han närmade sig hastigt 40-talet. Kring hans tinningar hade håret glesnat och magens diameter lät även en flyktig betraktare ana den välsituerade unkaren. Men den bild av stilla lycka som regelbundet syntes utanför hans fönster började trots allt att så småningom tära på hans nerver och det värsta var att den så småningom väckte domnande heta känslor i det efter tusen och en förälskelse som man kunde tycka utbrunnet hjärta. Han försökte låta bli att titta ut, men det gick inte. Han kikade ilsket svärjande över sig själv mellan patientpinnarna och till sist började han känna avund och hat mot Blomgrins spigas fästman. När det gått så långt att han mitt på dagen ertappade sig själv med att stirra ut genom kontorsfönstret och drömma att han kände ett par mjuka kvinnoarmar sakta lindas kring sin hals, beslöt han att resa bort och rekreera sig, medan en expressbyrå flyttade hans husgeråd till en våning i andra ändan av staden. Men Carl Gustaf flyttade inte, Till just i den vevan träffade han Dittan Karlsson. Egentligen hade Carl Gustaf lagt bort att bli bedårad av flickebarn, men den här gången blev han det i alla fall. Inte så att han funderade på att gifta sig, alla dylika fåvitska tankar vore fjärran från honom, men i alla fall. Det kunde ju vara angenämt med en liten sista flört innan han slog sig till ro och vilade på sina lagrar och fåtaliga grå hår. Fröken Dittan och sin sida blev angenämt berörd av Karl vederhäftiga utseende, och sedan hon försiktigtvis hos hans bekanta hört sig för, så att hon var säker på att det inte var falskt sken, mottog hon hans närmanden med en välberäknad kylig nådighet, som mycket förfelade sin verkan på Karl men någon slags flört vill hon inte vara med om. Carl Gustaf fick inte så mycket som smeka hennes lilla hand, ty vid minsta försök i den vägen överlämnade hon honom i sin moders ömma vård och förhöll sig själv mera passiv. Och som Carl Gustaf ansåg att en kyss av en vacker flicka var bättre än tio av hennes mamma, ökade detta endast hans energi. I svagare stunder tänkte han till och med på att löpa den tydliga risken av äktenskap som förefanns, och, resonerade han då, även om en sådan olycka skedde, så var ju ingen olycka skedd. Fröken Dittan fann emellertid att det hela gick för sakta och beslöt att bringa saken till sin spets. Till den enda inbjöds Andersson i familjen och placerade sitt rum, som var romantiskt upplyst av en röd ampel och när Anderssons sinne lättats något genom några glaslikör, började fröken Dittan tala om kärlek, kärlek i allmänhet. Säg, fröken Karlsson, sa då Carl Gustaf med vekrust, har ni någonsin varit kär? Fröken Dittan gav honom en blick. Äh, kyss Karlsson, svarade hon mera skämtsamt än elegant. Det gjorde Carl Gustav. Men just i det psykologiska ögonblicket kom fröken Dittans mamma in i rummet. Så nu är Carl Gustav fast. Slut avsnitt 15, Anderssons frieri, läst av Lars Rolander. Avsnitt 16 av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria, public domain. För mer information eller för att bidra, gå in på Librivox.org. Inläsning Lars Rolander. flickor och andra historier av Sigge Strömberg, avsnitt 16. En musikalisk underhållning. Det finns folk som anser en inbrottstjuv vara något så avskyvärt att inte ens en skatteindrivare förefaller dem mera vidrig. Jag delar inte denna åsikt. Även en inbrottstjuv är en människa och jag känner ett djupt medlidande med inbrottstjuven Adalbert Svensson Westerfeldt Klingberg Nordblom Frisk när jag tänker på det förfärliga öde som drabbat honom. Adalbert Svensson etc. valde tidigt inbrottstjuvens ganska otacksamma yrke. Otacksamt då man betänker att varje inbrott enligt statistiken endast inbringar i medeltal kronor 1,67 och 67, och detta oftast i varor. Hans första bragd honom två burkar ansjovis, nio kronor i kontanter och fyra månaders fritt husrum och bländad av denna glänsande succé på ett så tidigt stadium av sin bana Svensson etc. inbrottet till sitt livskall. Han utövade sitt yrke i rätt många år, då och då med ett på myndigheternas initiativ tillkommet uppehåll och hade väl fortsatt ännu om han inte en vacker dag i höstas mitt på blanka förmiddagen genom en öppen tamburdörr stigit in i Antonio Personis våning. Svensson etc. smög som sagt in i tamburen och granskade kläderna Åh, oh, jo, där fanns ju ett och annat plagg som kunde nubbas på, men vad fanns kanske inte i våningen? Svensson etc. gläntade på en dörr. Ingen var inne och ljudlöst som en skugga gled han in i rummet. Men knappast hade han hunnit in förrän tamburdörren öppnades och någon kom. Det gällde att handla raskt och det gjorde Svensson. Han hoppade genast in i en garderob och stängde försiktigt dörren efter sig. Det var hög tid, ty ögonblicket därpå steg Antonio Personi själv in i rummet, som Svensson nyss så diskret lämnat. Antonio Personi var från Genua, sa han. I verkligheten hade hans vagga stått i det för sin kaffekask så berömda Uddevalla. Och hans yrke var att ge musiklektioner. Nu väntade han inom kort en elev och som det alltid var hans vana att låta eleverna mötas av en kaskad av ljuva toner grep han sin fiol och började spela en av Beethovens sonater. Om inbrottstjuven var Svensson Westerfeld Klingberg Nordblom Frisk varit musikalisk hade han förmodligen då blivit mördare. Ty Personi spelade inte särdeles väl och hans lektioner kostade endast 75 öre i timmen. Men lyckligtvis var Svensson etc. inte musikalisk. Men han led ändå ty han var inte van vid den sortens musik. Han föredrog vida Fången på Älvsborg och Kostevalsen. Eleven var inte vidare punktlig av sig och Personi fick länge vänta och spela. Fiolens tarmsträngar släppte ut hesa skri, kvidan och klagan och inbrottsjuven blev allt mera sorgsen. Straffarbete var han van vid och mycket stryk hade han fått i sina dagar, så det kunde han stå ut med men detta var en fullkomligt ny erfarenhet. Och han beslöt i sitt stilla sinne att den dag sånt infördes i statens fängelser skulle han ägna sig åt ett annat yrke. Till sist kom eleven och Svensson fick lite ro. Hans hjärta var fyllt av tacksamhet och han kisade försiktigt genom dörrspringan för att se om det funnits utsikter att rummet skulle bli tomt, i vilket fall han ämnade kila ut i tamburen norpa en rock och för evigt lämna Antonio Personis hemtrevliga bostad åt sitt öde. Men det hoppet svek honom. Fastän han inte anade det hade hans lidanden knappast börjat ännu och det som han redan utstått skulle snart förblekna mot det förfärliga öde som väntade honom. Personi skulle nämligen ge musiklektion. Svensson såg snart nog på Personi och hans unge elev att inte ämnade lämna rummet på en god stund, och han satte sig därför bekvämt på garderobskolvet och lutade huvudet mot knäna. Det var lugnt och skönt där inne. Utifrån rummet trängde endast två röster dämpat genom dörren, och Svensson var nära att somna, när plötsligt ett gräsligt ljud brutalt bröt tystnaden. Svensson bleknade och svetten trängde fram på hans panna. Detta var det hemskaste han hört, Hans var vred och sig, hans hjärna sågade sönder av det ohyggliga ljudet och Svenssons nerver trasslade ihop sig i en enda liten oredig bunt djupt därinne. Det är mord, tänkte Svensson, det är nödrop, ska jag rusa till hjälp? Han var redan nära att rusa ut när försiktigheten tog överhand och han nöjde sig med att kika. Ute i rummet såg han en mycket fridfull scen. En ung man stod framför ett notställ och misshandlade med blicken stelt fästad på noterna med känsla och övertygelse ett musikstycke, medan Personi stod bakom och med synbart gillande följde med i noterna. Svensson sjönk utmattad tillbaka och stack fingrarna i öronen. Men det hjälpte inte. Ingenting kunde utestänga de underbara ljud som den unge mannen med fiolen åstadkom trängde utan ansträngning genom märg och ben hos Svensson, och inbrottstjuven började önska att han aldrig blivit född, eller åtminstone fått dö när han var liten. När musiken äntligen slutat föreföljde Svensson som om den varat i cirka 16 år, och med ett halvkvävt flämtande av lättnad kikade han åter ut. Herr Personi var sysselsatt med att gratulera sin elev. Nitarir herr Anderblom sa han uppmuntrande, ni tar er, ni spelar redan utomordentligt, bara på en vecka har ni förbättrat er på ett underbart sätt. En suck undslapp Svensson. Gudskelov att jag inte var här för en vecka sen, tänkte han, då hade jag varit död nu. Jag övar mig flitigt hemma, sa herr Anderblom blygsamt. Må himlen förskona mig från att bo i samma kvarter som han. Vad inbrottstjuven Svensson med en andakt som annars brukade vara ganska främmande för honom. Nåja, den bönen fanns ju utsikter att få hörd. Svensson brukade allt som oftast bo på Långholmen och herr Anderblom hade hittills varit en mycket ordentlig ung man, om man undantar hans svaghet för musik. Svenssons respit blev emellertid icke långvarig, ty utan allt för långt tröjsmål tog herr Anderblom med verklig energi upp fingerövningar medan Personi sjöng med. Övningarna gjorde inte Svensson så särdeles mycket, ty hans nerver låg ju redan i en liten härva, och blev för varje stråkdrag mera okänsliga för tarmgnisslet. Men sången! Personi var inte särdeles väl lämpad till operasångare, men det visste han inte. Svensson visste det heller inte när han kom, men det uppenbarades för honom med all önskvärd tydlighet när Personi började sjunga. Tra-la-la, tra-la-la, följde han fiolistens löpningar, men om Svensson just då haft lite friare spelrum, så hade han säkert presterat en löpning som inte ens mästaren Craig, långt mindre Personi, mäktat följa. Just när Svensson stod i begrepp att passera vansinnets gräns och från en energisk och företagsam inbrottstjuv förvandlas till en rasande dåre tog fingerövningen slut. Svensson återvann med en kraftansträngning sinnesjämvikten och tittade åter ut. Berömmer han honom nu så slår jag ihjäl om båda två, sa han till sig själv, och det fanns en manlig beslutsamhet bakom de manliga orden. Lyckligtvis berömde inte i sin elev. Är Anderblom får inte den rätta klämmen i sextondelarna, sa han. Det ska vara större fart och jämnhet, det tar lång tid innan den vänstra handen blir så mjuk och smidig som den här. Och han höll upp sin egen vänstra hand till herr Anderbloms och Svensons beskådande. Den såg inte så värst mjuk ut, tvärtom var den ganska tjock och röd och knogarna suttos som stora knölar på den, men herr Anderblom gav den dock en blick av djup beundran. Ja, signor Personi är styv, sa han. Det kan jag verkligen utan att skryta säga om mig själv, medgav Perssoni, alls icke motvilligt. Vill herr Anderblom höra på mina endelar? Det ville herr Anderblom gärna och Svensson högst ogärna. Men som Svensson inte var i tillfälle att avge sitt votum, så kom och 32 endelarna som en virvlande kaskad. Stönande av smärta sjönk Svensson ihop in i garderoben men lyckligtvis blev det kort. Personi kunde inte spela trettiotvåendelar en längre stund utan att komma av sig, det visste han med sig och avbröt därför snart. Är det något annat som herr Anderblom vill höra mig spela? frågade han därefter älskvärt. Svensson väntade med fasa ett jakande svar och det kom, men på ett sätt som överskred hans vildaste farhågor. Gärna, sa Anderblom, men ännu hellre vill jag höra signor Personi sjunga, bli min, så är världen min och ackompanjera sig själv på pianot som signor Personi gjorde i lördags. Då fattade Svensson sitt beslut. men en kraftig spark öppnade han dörren, steg ut på golvet, bugade artigt och sa, jag är inbrottstjuven Svensson Westerfelt Klingberg Nordblom frisk straffad för sex resor har brutit mig in här för att knycka något, skulle inte herrarna vilja ha den godheten att ringa efter polisen och bidja den göra klar en riktigt lugn och stilla cell?" Slut avsnitt 16, en musikalisk underhållning, läst av Lars Rolander. Avsnitt 17 av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria public domain. För mer information eller för att bidra gå in på librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgs flickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 17. Frimärket. Huruvida filatelister kunde anses fullkomligt kloka eller ej är en fråga som i många år sysselsatt den vetenskapliga världen. Jag vill inte här söka besvara den utan nöjer mig med att konstatera att Broman var filatelist. Inte en sån där ärkefilatelist som känner varje frimärke i världen bättre än sin egen mamma och när som helst kan korrigera sens katalog. Nej, Broman var mera amatörmässig och det fanns ögonblick då han kunde bli tveksam om Andorras 10 cm blått från 1876 var mera värd än Venezuela röda tian 1888 eller tvärtom. Denna lilla svaghet låtsades han aldrig om utan uppträdde gentemot andra frimärkssamlare alltid som om aldrig ett frimärke utgått från trycket utan att han visste både hur många taggar det hade och hur den vattenstämpeln såg ut. Men hemma i ensamheten läste han Senf och studerade sitt album och fällde många bittra tårar över att han trots allt besvär icke lyckades lära sig dem till. En eftermiddag när Broman satt hemma och klistrade i sitt album ringde det på hans dörrklocka och Broman gick själv och öppnade. Utanför stod en pojke med mössan i ena handen och ett frimärke i den andra. Är detta herr Broman? frågade pojken. Ja, svarade Broman med värdigt. Och det är i min egenskap av framstående frimärkssamlare som du söker mig, kan jag förstå. Jag har ett märke som jag ville sälja, sa pojken. Jag köpte det i en cigarrbutik för trettiofem mörre, men jag tror bestämt att det är fint. Broman tog märket, betraktade det och skrattade överlägset. Det var ett blått märke från Mauritius som Broman aldrig hade sett förr, men det gick ju inte an för honom att låtsas om. Det där är ingenting, sa han. Absolut strunt, sådana har jag i buntar där inne. Nej du, det köper jag inte. Pojken såg lite nedslagen ut. Ja, men jag tror bestämt att det är fint, sa han. Vill inte herr Broman köpa det för en krona? Broman höll på att tappa andan. En krona, skrek han. Vet du inte hut din lille rackare, är du verkligen fräck nog att komma hit och tala om att du ger 35 öre och så begära en krona, när jag säger att jag har hundratals likadana inne. Ut med dig ditt lilla fä och våga dig inte hit mer!" Med hjälp av Bromans fot avlägsnade gossen sig hastigt och bromans steg in, nöjd och belåten med att ha hävdat sitt anseende som frimärkssamlare. Men när han åter fick tag i sitt album för att börja klistra följde honom in att det kunde vara intressant att slå upp Mauritius och se hur det märket stod. En minut senare log Broman halvvägs ut genom fönstret och kikade efter pojken. Men han var tyvärr försvunnen. Märket var i albumet försett med bokstäverna S. G. R, vilket betydde Sehr große raritet. Hur Broman kom ut för trappan visste han inte, men han befann sig i alla fall en kort stund senare nere på gatan och frågade alla han mötte om de sett en liten gosse med blå rock och bruna byxor. En del hade verkligen sett honom, en gått ena hållet, en åt det andra, och Broman störtade alltid efter för att till slut finna att det var en helt annan liten gosse än den han ville ha fatt. Efter två timmars fruktlöst sökande begav sig Broman nedslagen på väg hem. Det som mest retade honom var att han bett gossen aldrig komma igen, annars hade det måhända funnits utsikter att få tag i honom, men... Han förbannade sin fåfänga att inte slå upp märket i senf innan han var pojken byta klimat. Tack vare den gick ett märke som antagligen var värt ett par hundra kronor ifrån honom. Förkrossad sjönk han ned i en stol och tog en grogg. Det ringde på telefonen och han svarade. Det var hans frimärkshandlare som ville skicka ett urval. Skicka, sa Broman, men hör nu ni, känner ni till den blå Mauritius? Haha, skrattade frimärkshandlaren. Herr Broman skämtar, vem känner inte till den? Den? Broman bleknade. Hum, jag för min del kan inte just nu påminna mig, sa han. Jo, den herr Broman finns bara två, eller rättare sagt ett i världen. Det fanns två för ett par år sedan men det ena försvann och man har inte återfunnit det. Det andra såldes förra året i London på en frimärksaktion för 72 000 kronor till lord... Hallå! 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 Är ni där? Men Broman svarade inte. Han låg avsvimmad bredvid apparaten. Från denna tid var Broman förlorad för världen. Till en början annonserade han i alla tidningar efter en liten gosse i blå rock och bruna byxor men utan resultat. Så sålde han sin affär och började tillbringa sina dagar ute på gatorna. Gata upp och gata ned gick han dag ut och dag in, besökte alla barnhus, skolor och barnföreställningar på cirkus, men sin gosse fann han ändå inte. Han till och med ritade gossens porträtt själv ur minnet och publicerade det i stadens tidningar, men detta snarare försvårade än underlättade sökandet. Bromans anseende var i stadigt sjunkande, hans vänner ging och helst ur vägen när de mötte honom på gatorna och skakade beklagande på huvudet när hans namn nämndes. Men en gång mötte han på gatan en liten gosse som artigt hälsade på honom. Bromans irrande blick dröjde ett ögonblick på gossen. Det var ett fullt främmande barn klädd i brunrock rock och blå byxor. Goddag min lille vän, sa Broman vänligt. Du känner inte händelsvis till vem som har de bruna byxorna som hör till din rock och den blå rock som hör till dina byxor? Nej, sa pojken, det har aldrig varit några för vepan är av farsans gamla brallor och brallorna av morsans underkjol. Alltså, sa Broman, men varför hälsade du på mig? Därför att jag är bekant med herr bromman, svarade gossen. Jag försökte kursa ett frimärke till herr Broman för en tid sedan. Från Mauritius, skrek Broman och grep pojken i axlarna så att pojken gallartade. Låt Jag har inget ont gjort! En äldre dam ingrep och uppmanade Broman att inte misshandla barnet och en ung man från söder erbjöd sig att lägga till honom på klotet så att han skulle bli plattfotad. Men Broman brydde sig inte om sådan. Han tryckte pojken till sitt bröst, ropade han en bil och hoppade in med pojken i famnen. Säg till chauffören var du bor, sa han och pojken lydde beredvilligt. När bilen var igång tog Broman upp en hundralapp och gav pojken som genast fick klart för sig att Broman var velig. Det är betalning för märket, sa Broman. Jag köper det av dig för hundra kronor. Buhu, sa pojken. Vad och skjuter du för? Buhu, det har jag sålt till Wille Andersson för tio öre om biljett till bio. Tjut inte, sa Broman. Du får behålla hundralappen i alla fall. Kör till Wilhelm Anderssons bostad. Efter något besvär anträffades Villa Andersson, men han hade sålt märket till Jonne Bergström och var nära att begå självmord när Brommans originalgosse meddelade att det var värt hundra kronor. Jonne Bergström anträffades på Kalle Svenssons bakgård, ingripen i ett animerat slagsmål med den senare. Umgänget avbröts av Brommans ankomst, men fortsatte åter med oförminskad iver när det befanns att Kalle Svensson nu var ägare till märket. I den upptuktelse som Jonne Bergström på grund härav fann sig föranlåten att tilldela honom deltog även Villa Andersson med entusiasm och Broman kunde endast med stora svårigheter skilja det kämpande åt. Märket fanns i Kalle Svenssons album och Broman bjöd på stående fot hundra kronor för det. Han får allt två 200, sa Kalle Svenssons pappa som olyckligtvis var hemma. Det är det nog värt. Han får det för en tia, sa Kalle Svensson själv. Bara han ger mig kovan och inte låter farsan få den. När herr Svensson senior agat sin son fortsattes diskussionen och resultatet blev att herr Broman mot en summa av 200 kronor blev ägare till märket. Broman var överlycklig. Glädjen formligen rann över och han kunde inte hålla tätt med sin lycka utan sa innan han gick. Herr Svensson, detta är den lyckligaste dagen i mitt liv. Jag har sökt det här märket i månader. Hela mitt livs lycka hänger på det. Det är värt 72 000. Den aga som Kalle Svensson fått mottaga av sin fader och sina vänner var inte mot vad som hände Bromman. Svensson var en stark kar, och han lovade att piska livet ur Bromman om han inte fick tillbaka märket allt under det han bearbetade honom med allt det lösöre som fanns inom räckhåll. Broman lyckades dock rycka sig lös till sist, och fastän hans utseende var i hög grad förändrat var han fullt lycklig, ty han hade frimärket med sig när han sprang nedåt gatan, följd Svensson med son, Jonne Bergström, Ville Andersson, originalgossen, en del av deras vänner samt ännu större del av gatans stenläggning. Till sist fick han tag i en bil och undkom med livet. Han körde direkt till frimärkshandlaren, inte för att sälja märket, det var inte till salu för en miljon, men för att visa sitt fynd. Som ett glädjestrålande bylte av blod och trasor steg han in i butiken och sträckte fram märket till benäget påseende. Se här, skrek han, här är den försvunna blå Mauritius värd 72 000. — Nu skämtar här romman igen. Vadfalls, rött Broman, är det inte den blå Mauritius? Jo, nog är den blå alltid, svarade frimärkshandlaren, och nog är den Mauritius alltid, men inte är det den stora rariteten. Den här är på sin höjd värd 35 öre. Broman sitter häktad nu för mordförsök mot frimärkshandlaren. Slut avsnitt 17, Frimärket, läst av Lars Rolander. Avsnitt 18 av Göteborgsflickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria public domain. För mer information eller för att bidra gå in på Librivox.org. Inläsning Lars Rolander. Göteborgsflickor och andra historier av Sigge Strömberg. Avsnitt 18. Ett utställningsbesök. Jag var i somras i Köpenhamn och tittade på Baltiska utställningen. Det var trevligt där. Sundet gnistrade blått och solen sken och gröna vor och löven. Om nätterna sjöng och näktergalen, säger folk som hört den. Om dagarna drack jag Tom Collins. Hade jag inte gjort det så vore jag stilla avliden för länge sedan. Redan när jag lämnade Stockholm började det. Det var på järnvägen. Jag stod på plattformen och rökte en cigarett när en herre som såg ut som om han ägde tåget kom och ställde sig bredvid mig. Han tände en cigarr, spottade på mina skor och slängde den brinnande tändstickan i det torra gräset på banvallen. Jag trodde knappast att han ägde tåget, ännu mindre banvallen. Att han i varje fall inte ägde mina skor var jag fullkomligt säker på. Alltså tog jag den vackra blå näsduk bar i sin bröstficka och torkade av de nobla lackskor som jag köpt på kredit. Mannen fick genast en frisk men inte direkt vacker röd färg i ansiktet och frågade vad, ett fult ord, jag egentligen menade. Jag svarade inte, jag talar sällan med obekanta, såvida det inte är och unga vackra damer. Man är väl svensk. Då kom han emellertid nära mig förmodligen för att jag skulle kunna se bättre och frågade om jag visste vem han var. Nej, svarade jag, jag läser inte polisunderrättelser. Er ska den ledet ta, upplyste han. Om ni anser det vara er plikt, så låt gå, svarade jag, men jag vill bara skicka av ett telegram från nästa station först. En kort stund betraktade vi tigande varandra, så spottade han tre gånger på Sörmland och gick in i vagnen. Jag vet inte alls vad han hade emot Sörmland, jag tyckte att det var bedårande vackert när det gled förbi i kvällsbrytningen. En stund senare gick jag också in i vagnen och träffade där en god vän som blev glad över att få se mig och bad att få presentera sin farbror som var en av mina trognaste läsare och gärna ville träffa mig. Smickrad bad jag honom ta fram gubben och uttalade den förvisningen att jag skulle bli förtjust i honom. Naturligtvis var det karn från plattformen. Vi skakade hand och vanställde våra ansikten med vänliga leenden samt skildes så snart som möjligt. Senare sa jag till min vän. Du får förlåta att jag talar rent ut, men jag tycker inte om din farbror. Han ser ut som en korsning mellan babian och skomakarenka och tycks i övrigt vara en ganska avsevärd drulle. Vilken själarnas sympati, sa min vän. Han sa ungefär detsamma om dig. Han påstod sig aldrig haft olyckan att möta någon mer renodlad fähund. Då har han väl undantagit sina släktingar, svarade jag, varefter vi skildes. Vi har sedan noggrant sett till att vi aldrig mera råkats. På morgonkvisten anlände vi till den skånska huvudstaden. Den var flaggprydd, en sak som mycket smickrade mig. Undrar vem det var som sladdrat om att jag skulle komma? Efter något besvär fick jag hyra platsen under sängen i ett hotellrum och det ansågs vara tur att jag fått någon plats alls. Hotellet var nämligen i likhet med alla andra hotell i staden ganska fullt av folk. Ovanför mig, i sängen, bodde en generalmajor, på sjöslongen bodde en fabrikör från Borås, under sjöslången bodde en grosshandlare från Göteborg, mitt på golvet bodde en resetalare och på en krok i garderoben hängde en timmerhandlare från Gnesta. Det gick mycket bra och vi trivdes gott tillsammans. Det enda som störde dyllen var att resetalaren talade även i sömnen, men sedan vi krokat ned timmerhandlaren och istället hängt resetalaren i garderoben blev han lugnare. Min vän Lagerstorm som jag sedan träffade på utställningen anförtrodde mig att han var inneboende hos tillfällighetsarbetaren Karl med bladen under en presenning nära färjans tilläggsplats. För detta betalade han 50 öre om en bärsa per dygn, var förutom 25 öre gick åt till insektspulver. En annan bekant, som inte lyckats finna någon bostad alls, gick varje afton fram till en poliskonstapel och tilltalade honom med det i södra Sverige mycket goterade skällsordet dröft. Sen fick han husrum för den natten, men hyran ökades i allt mer stigande skala Första resan fem kronor, andra tio, tredje femton och så vidare. Trafiken var just då mycket livlig i Malmö. Man hade en automobil ungefär på varannan människa, varav framgår att halva befolkningen ägnat sig åt chaufförens ansvarsfulla kall. Andra hälften samt de resande åkte. En hel del chaufförer med bilar hade importerats från Göteborg, vilket jag fick erfara. En kväll kom jag ut från utställningen trött efter att ha gått omkring där hela dagen och ropade an en bil. Vart ska jag köra, han? frågade chauffören på klingande göteborska. — Hem vet svarade jag på samma språk, hoppade in i vagnen, satte mig till rätta och somnade. När jag vaknade bredde den skånska slätten ut sig omkring mig och solen steg upp i öster. Jag slog näven i bilrutan och röt Hör nu var i hela friden är vi? När Åstorp skulle jag tro. Åstorp, vem har bett köra hit? brålade jag, medan min blick sökte taxametern. Han sa ju att jag skulle köra han hem, sa chauffören glatt, och det hörsla att han är hemma i Göteborg. Jag reste tillbaka till Malmö med tåg. Chauffören kom däremot aldrig tillbaka. Jag vräkte både honom och bilen i en märgelgrav. Slut avsnitt 18, ett utställningsbesök, läst av Lars Rolander. Avsnitt 19 av Göteborgs flickor och andra historier. Detta är en Librivox-inspelning. Alla Librivox-inspelningar är fria, public, domän. För mer information eller för att bidra, gå in på librivox.org. Inläsning Lars Rolander. flickor och andra historier av Sigge Strömberg, avsnitt 19. Ett tavelfynd. Fäderneslandet hade behandlat de båda lovande unga målarna Jönsson och Wiberg illa. Visserligen hade ingen av dem gjort särdeles mycket för fäderneslandet, och inte för någon annan heller förresten. Men unga målare har i alla fall vissa anspråk på att fäderneslandet, eller åtminstone någon av dess mera framstående invånare, skola ta hand om dem och vara som en mamma för dem. Detta hade fäderneslandet i Jönssons och Wibergs fall fullkomligt underlåtit. får nog ingen med Senas, fingo aldrig ens sälja en tavla, en sak som dock kanske berodde på att ytterst sällan målade några, och det vore således uteslutande hänvisade till att leva på vigg, vilket är förenat med större besvär än mången tror. En vacker dag sken dock solen fram över Jönsons och Wibergs liv. Wibergs faster, som länge fört en tynande tillvaro och huvudsakligen hållits uppe av sitt brinnande intresse av att få se hur länge det skulle dröja innan hennes älskade systerson hamnade i rättvisans klor. Vibergs voro nämligen hyggligt och anständigt folk som inte gillade målare, dog till sist och efterlämnade 10 000 kronor. Gumman som hade fullt klart för sig att hon skulle leva i evighet hade underlåtit att göra testamente och pengarna tillföll och följaktligen Viberg, som var hennes närmaste släkting. Varav följer att gumman började vända sig i graven så snart hon kommit dit. Viberg bar sin sorg som en man. Han lyckades till och med behärska den till den grad att det föreföll som om han varit nära att få flugan av glädje. Med tillhjälp av en på styrkan av arvet erhållen större vig, uppträdde han på begravningen i egen frack och gick sedan tillsammans med Jönsson och några andra likasinnade ut för att släcka sin sorg. När han fyra dagar senare återkom till medvetande låg han, fortfarande iklädd en del av frackkostymen, skörten och halva vänstra byxbenet hade nämligen på obekant sätt förekommit, i en improviserad bädd i sin vän Brylanders ateljé, övertäckt med en duk som påminde om en solnedgång på havet eller eventuellt en järnvägsolycka, men som i verkligheten var ett självporträtt av Brylander. Vid hans sida satt Jönsson, något blick och omvärvd av pilsner och viskevatten. Viberis steg upp, drack tre pilsner och granskade sedan med gillande sin exteriör i det fragment av en ljungfrukammarspegel som prydde Brylanders ateljévägg. Frackkostymen tilltalade honom ofantligt mycket mera än den i sitt ursprungliga skick gjort, dels var den mera målarmässig, dels var den ett otvetydigt bevis på att han haft roligt. Är det något kvar på arvet? frågade han Jönsson, som tycktes ha varit vaken längre än han. Om du tänker betala igen de femhundra du lånade före begravningen så har du nio tusen femhundra kvar, i annat fall tio tusen. Men betalar du alla dina skulder så får du snart slå ihjäl en faster till, svarade Jönsson mörkt. Då tar jag med på mig Brylanders andra kläder, jag vet att han har det. Så går vi ut och äter frukost, sa Viberg glatt. Pank, svarade Jönsson mörkt. Pank, sa du, kan man vara pank när man är så längst innerst för rik. Vi går till advokaten och hör efter om vi inte kan få ett förskott på arvet och sen ska det sablare med etas frukost, ska du få se. Du, Viberg, sa Jönsson dröjande, jag har tänkt på en sak du. Vadå, frågade Viberg intresserad, vet du någon som vi kan vigga av? Nej, svarade Jönsson, men jag har tänkt på det, nu när vi har så förbaskat mycket pengar så borde vi vara praktiska. Wiberg betraktade Jönsson med en blandning av förvåning och förakt. Knöbb, sa han till sist med en så uppriktig betoning att det skar Jönsson i hjärtat. Vi borde använda pengarna så att de inte tog slut utan blev mera, så att vi kunde leva herrans glada dagar jämt. Hm, sa Wiberg tveksamt. Förra delen av Jönssons anförande tilltalade honom visserligen inte, men det i slutorden upprullade perspektivet rörde hans känsliga sinne. Vad skulle vi då göra? Vi kunde till exempel bli konsthandlare. Yrknöbb var det enda väl lyckades framstöna. För. Något så motbjudande hade han inte väntat sig. Men Jönsson hade nu fått fram det värsta och fortsatte. Ser du, jag har tänkt på den saken i natt, sa han. tusen ryker snart. Vi går ut ett tag och festar och så viggar gubbarna. En sen då? Nej, det är ju all right, men om en månad eller två är både vi och de andra lika savla panka som förut. Men vi har haft roligt, Viberg. Ja, visst, men jag har hittat på ett sätt att göra oss förbaskat rika så att vi kan tända cigarrerna med lappar och köpa allt vad Brylander och Filbom och de andra målar och betala vad det är värt. Passar inte det va? Att med mecenat och hjälpa den verkliga konsten i detta arma land där bara sådana sabla noller som Zorn och Larsson och Liljefors säljs, medan vi konstnärer får sitta emellan. Tror du jag har glömt vad de sa när jag ville hänga min Herre med käpp på utställningen du vet. Han kan ingen anatomi. Den där ser ut som om han behövde komma till ett ortopediskt institut. Vad fasen behöver en konstnär kunna anatomi för? Alltså på det viset, sa Viva glatt. Vi ska vara med senator. Det gillas. Men hur vill du att vi ska bära oss åt för att få så mycket pengar? Vi ska öppna konsthandel svarade Jönsson, in men inte här utan i New York och vi ska bara ha våra egna och Brylanders och Filboms och de andras tavlor och när vi tjänat hundratusen dollars, det är lätt gjort bland den där knubben, så slutar vi och blir bara med senator och då ska gubbarna få sälja och få precis vad deras tavlor är värda. Jag har en plan, ser du. Och han utvecklade den. Två veckor senare lämnade två eleganta unga män fosterjorden. Var och en av dem hade fyra tusen kalla kronor i fickan och den ene dessutom ett par lårar futuristiska konstverk som skulle till Amerika. Men de reste inte samma väg längre än till Köpenhamn. Där ställde de till en större hippa på sitt hotell, vilket slutade med att en av dem fraktades till Amerikabåten medan den andra av två stadsbud sattes på båten till Korsör. Kort därefter startades i en liten vrå av New York Vibergs konsthandel. Det var en liten diskret affär, vackert och ganska väl inredd, men dess expositionssalong var nog att göra nästan vem som helst vansinnig. Den förde nämligen uteslutande tavlor av Brylander, Filbom och andra moderna mästare, vars namn ännu inte vunnit en klang i den nya världen som det, enligt innehavarens uppgift, hade på andra sidan Atlanten. En vacker dag syntes i New York American en uppgift om att en ny Rembrandt upptäckts i Italien. Varför just i Italien? Säg det! Det låter mera konstnärligt än Holland. Den unge konsthandlaren Wiberg satte sig genast i förbindelse med tidningen och meddelade att han på privat väg fått veta mera om det märkliga fyndet än vad tidningen visste. Enligt den med Vibers vackra bild prydda intervjuartikeln hade denne store konstkännare erfarit att tavlan utan tvivel vore äkta. Den man som upptäckte den var nämligen ingen mera eller mindre än den berömde svenska konstnären Jönsson, utan tvivel Europas främste expert på de holländska mästarna. Skulle det visa sig vara riktigt vore fyndet av oskattbart värde. Redan dagen därpå kom en ny artikel. Den celebre konstnären och konsthandlaren Viberg hade nämligen erhållit kabeltelegram om att de båda framstående konstnärerna Brylander och Filbom undersökt tavlan och konstaterat dess äkthet. Den ansågs vara mästarens skönaste verk. Viberg som ansåg att ett dylikt konstverk borde hamna på den rätta sidan av Atlanten hade telegrafiskt erbjudit Jönsson 40 000 dollars för tavlan. Han fruktade dock att anbudet skulle avböjas då konstnären Jönsson själv var en mycket förmögen man och antagligen inte ville sälja. Som ett exempel anförde han att Jönsson aldrig ens sålt några av sina egna saker. Det fåtal som fanns i hans konsthandel vore det enda i världen utom konstnärens egen besittning och hade vunnits på poker. Inte ens Nationalmuseum i Stockholm ägde en Jönsson. Denna dag stannade ungefär 60 bilar utanför Wibergs konsthandel och herr Wiberg sålde med synbar motvilja de sju Jönsson han hade. Även fyra Brylander och nio Filberg avyttrades till höga priser. Under aftonens lopp var Viberg mycket ivrigt sysselsatt med att ändra signaturen på Blomgrins och även Brylanders tavlor till Jönsson. Tidigt på morgonen kom ett kabeltelegram från Europa och tio reportrar som allesammans visste vad telegrammet innehöll och ville veta vad Viberg nu ville göra. Det var nämligen avslag på Vibergs anbud Reporterna stod i en intresserad krets omkring honom när han läste det och ett beundrande mummel uppsteg, när han helt kallt vände på det och på baksidan skrev ut ett nytt telegram. Jönsson, Europa, 60 000, Viberg, Kort och rakt på sak. Inte många minuter därefter vore extraupplagorna ute med Vibers telegram på första sidan under rubriker sådana som Amerika måste äga konstverket berömda konsthandlare höjer anbudet, en amerikan fastän född i utlandet och så vidare. Wiberg glömde att räkna bilarna den dagen. Han var upptagen med att fundera på vilket märke han själv skulle köpa. Tavelomsättningen gick nämligen raskt. Han sålde 23 Jönsson som han sa sig ha ämnat behålla själv och endast med smärta skilde sig ifrån. Vidare sålde han åtskilliga av de mindre stora namnen och det tycktes som om Brylander denna gång skulle falla mera i smaken än Filbom. I fråga om Brylanders tavlor hade ju köparen själv full frihet att välja tavlans namn, en sak som mycket tilltalade de praktiska amerikanerna. Var och en av Brylanders tavlor kunde nämligen utan olägenhet kallas vad som helst. Flicka med bok, brand, stilla vatten eller porträtt av herr K passade nämligen precis lika bra Brylander var en sann konstnär. Telegramväxlingen med Jönsson fortfor. Wiberg bjöd 70 000, 80, 90 och till sist 100 jämnt och kampen om tavlan som den kallades följdes med spänt intresse av hela publiken. De sista telegrammen vore trådlösa, till Jönsson hade stigit ombord på en ångare och var på väg till Amerika för att visa tavlan. När Wiberg sände ut anbudet på 100 000 dollar blev det en lång paus i telegraferingen. Jönsson tvekade tydligen, slets mellan begäret efter dollars och sin önskan att behålla det oförliknliga konstverket och publikens spänning var outhärdlig. Skulle Amerika få tavlan eller inte? Amerika hoppades på Wiberg. Pressen var under tiden inte overksam. Samtliga tidningar telegraferade nämligen till Jönsson även det och frågade om han ämnade antaga anbudet. Somliga fingo till svar att han inte bestämt sig, vilket ofördröjligen meddelades i extraupplagor. Andra fing inga svar alls och skyndade att trycka extrablad om den saken. Wiberg sålde tavlor till svindlande priser och hans lager hotade allt mer att taga slut, så att han måste telegrafera till Brylander och Filbom att Express skulle sända över hela sin produktion samt sno på att göra mera. Till slut kom Jönsson svar. Han accepterade. Tidningarna visste det före Viberg och man slog redan upp extraupplagor med röda rubriker när Viberg fick telegrammet. Reporterna väntade sig ett uttalande av den numera store Viberg och de fingo det. Amerika har segrat, sa han enkelt. Nya extrablad. Viberg mötte Jönsson vid den flaggprydda hamnen i sin nya bil. Ett trettiotal reporters från skilda delar av landet vore också nere, för att inte tala om den hörande mängden. Jönsson som bar den underbara tavlan under armen fördes i triumf till Vibergs affär där tavlan skulle exponeras. Jönsson var lugn i det hänseendet. Det fanns ingenting att anmärka på den Rembrandt han hade. Det var en bra Rembrandt han hade gjort den själv. Tavlan hängdes på Wibergs vägg och täckelset föll. Ett beundrande sol steg upp från de församlade reporters, varefter de rusade ut för att ge ut nya extraupplagor. Men medan de trängde sig ut stannade en bil utanför och en liten gubbe steg ur. Varje reporter stannade som fastfrusen, ty han kände mannen, det var den store frankfurterkorvmiljonären Augustus P. Schniller, känd för sina stora konstsamlingar. Augustus steg in i Wibergs konsthandel och sa Är den där tavlan kommen? Ja, svarade Wiberg, den hänger där, vill min herre taga den i skärskådande? Nej, svarade Augustus P. Schniller, det ger jag fan i. Men den ska in i min samling, slå in den och lägg den i bilen. Här är en check på 200 000, räcker det? Tja, svarade Wiberg tvekande, egentligen hade jag tänkt mig något mera, men för en så celeber konstsamlares skull så får den gå för det priset. Jag vill gärna ha den placerad i en fin samling. All right, sa Augustus P. Min är den finaste i världen, adjö. Men i dörren vände han sig skicka hem ett halvdussin Jönsson, Brylander och Filbom samtidigt. Viberg och Jönsson lämnar inte Amerika för att bli mecenater. Det är och fortfarande kvar och har vid det här laget sålt flera Rembrandt än mästaren någonsin målat. Smaken för Brylanders och Filboms alster har gått över därute, men lika fullt köpte Viberg en tavla av Filbom häromdagen för gammal bekantskaps skull. Trogen sin en gång uttalade princip betalade han precis vad den var värd. Tre kronor och femtio öre. Slut avsnitt 19, ett tavelfynd och slut på boken Göteborgsflickor och andra historier av Sigge Strömberg, läst av Lars Rolander. Tack för att du har lyssnat!